Jag är lite sen, jag ber om ursäkt för det. Det är nämligen så att Skolkommissionen fick för sig att idag var en väldigt bra dag att klämma in ett möte. Och för er som inte vet vad Skolkommissionen är, så är det så att man äntligen har bestämt sig för att ta ett helhetsgrepp. Man har satt till väldigt mycket tunga instanser i samma utskott, och nu är det inte vi politiker som stämmer, utan nu är det tjänstemännen som ska sätta sig ner och titta och tänka kring det här. Och de olika fackförbunden och alltihopa. Däremot så vill man ha våran input idag. Och därför var jag tvungen att stanna kvar så jag åtminstone kunde ge våran input till hur de ska bygga upp den svenska skolan. Jag skulle kunna ge dem en färdig modell, men det är lite bombastiskt. Jag måste ju låta de andra partierna vara med lite också. Så att. Vad har jag för rätt att uttala mig om skolan då? Ja, jag har jobbat 15 år som lärare. Jag är matte, NO, jag är gymnastik och eller idrottslärare och jag är svenska lärare. Samt att jag är Montessori-lärare. Och jag försökte påverka systemet inifrån, från skolans värld. Jag gick helt enkelt in och sa, titta här, det är kallt här och det luktar illa här och det ser ut här. Och jag kallade in facket och jag kallade in skyddsombud och jag kallade in alla som fanns, tidningar, alltihopa. Ingenting hände. Då gick jag in i politiken. 6 månader senare så hade allting hänt jag hade tjatat om i 14 år. Då kände jag, okej, det är kanske från det här hållet jag måste påverka. Nu insåg jag precis att jag glömt mina fuskpapper, så medan jag pratar ska jag plocka fram dem. Och under de 15 åren som lärare så kände jag att det finns otroligt mycket att göra. Och framförallt så finns det så väldigt mycket att göra som kan hjälpa lärarkåren. Jag står ju inte här uppe idag och pratar för att jag tycker det är kul. Det gör jag visserligen, och det har Kim helt rätt i, att jag kan vandra iväg ibland. Men det är läraren i mig som rycks med ibland. Men jag gör ju framförallt det här för mina kollegors skull. För att om inte vi gör någonting med den svenska skolan, ganska så radikalt, ganska så snabbt, då kommer vi stå med resultat som vi aldrig trodde skulle finnas. Varför vet jag så säkert det här? Jo, de nationella proven för årskurs 3 har precis nu visats resultat för oss uppe i riksdagen. 23% av alla årskurs 3 klarar inte svenska i grundläggande nivå. Och då tänker jag, ja, men det är massinvandring. Nej. De räknas inte ens än där. 35% av alla elever klarar inte matematik på grundläggande nivå. Då pratar vi alltså plus och minus. De klarar inte grundläggande, inte medel, grundläggande. Och 46% klarar inte svenska som andraspråk. När de gör OECD-testet om 6 år så ser jag vart det barkar. Det kommer en OECD- och PISA-undersökning i nästa höst om ett år. Det kommer en TIMSS och det kommer en TIMSS Advance, och det säger inte det dugg. Men man kan prata om att det är helt enkelt matematik, naturvetenskap och svenska som testas av. Så att nästa höst så kommer vi få väldigt konkreta bevis på att det tyvärr inte blir bättre. Jag hade turen att få träffa en man som heter Marco Kohls. Han är OECDs näst tyngsta person. Han var i Sverige för ett blixtförsök, och min duktiga polsek Marcus Nåsby hade bokat honom för 2 timmars samtal. Vilket jag uppskattade väldigt mycket. Det visade sig sen att vi var det enda partiet han träffade på sitt besök i Sverige. Men han siktade väl in sig på det största partiet, det är väl inte så konstigt kanske. Vad hände i det här samtalet då? Jo, han bekräftade väldigt mycket av det som vi har sagt. Att vi var på helt rätt väg. Han gav mig även en hel del nya tankegångar som vi ska arbeta vidare med. Men det roligaste var att imorgon kommer jag och Oskar stå och presentera budgeten. Upp i riksdagen 1. Och det jag kommer säga det imorgon, som jag gärna skulle vilja säga här idag, fast då kanske det sprider sig för snabbt. Är helt enkelt saker som Marco Kohls gjorde extremt stor tumme upp. Hade det varit Facebook så hade han tryckt på gilla-knappen. Han tyckte att vi var helt rätt linje. Och vi kommer att avslöja det imorgon, precis exakt vad den biten handlar om. Vad gör Sverigedemokraterna? Ja, vi är väl som vanligt. Vi sätter fingret på det som är problemet oftast. Även om sanningen är jobbig. Som sagt, jag har jobbat som lärare i 15 år. Jag har sett vad som har hänt inom skolan. Jag skulle kunna sammanfatta det egentligen med 2-3 saker. 1. Vi har ingen som helst karriärsystem för lärare. Vilket innebär att det inte är attraktivt att söka som lärare. Det är inte attraktivt att stanna kvar som lärare. Man sticker till näringslivet. Och har man väl en gång till näringslivet, då har man ingen som helst ambition att komma tillbaka som lärare.
Det finns inga möjligheter att utvecklas. När du startar som lärare och när du slutar som lärare efter 40 år så skiljer det i värsta fall på 4 000 kronor. Mellan den som är helt nyanställd och du som har 40 års erfarenhet. Det finns en annan sak och det är arbetsmiljön. Arbetsmiljön har kraftigt försämrats under åren och det är inte lärarnas fel enbart. Det finns många orsaker, det kommer jag ta upp här under min föreläsning. Men framförallt, vem vill gå och jobba i en arbetsmiljö där du ständigt varje dag blir bespottad på? Kanske både fysiskt och verbalt. Och du inte har någon stöttning av de övriga lärarkollegorna och du har framförallt ingen stöttning av ledningen. Där har vi ett stort problem som vi måste adressera. Vi har lösningen. Och det sista, det är att vi låter inte lärare vara lärare. Vi är vaktmästare, vi är kuratorer, vi är storebrorsor, vi är syokonsulenter. Vi är allt annat än där vi ska vara. Det är självklart att lärarna som yrkeskategori är ju väldigt snälla. Därför de tar på sig lite till och lite till och lite till. Största problemet är att alla de här tar på sig lite till. Det drabbar ju en enda grupp. Och det är eleverna. Det är de som drabbas hela tiden. Det finns en hjärnforskare som heter Martin Ingvars. Han har sagt det väldigt tydligt, det som jag egentligen pratar om. Det är att de sista 26 årens reformer, vi har genomfört 4 stora reformer. Alla de reformerna är baserade på ideologiska tankar. Inte utifrån kunskap, erfarenhet. Så allting jag kommer föreslå här idag och vissa idéer som jag kommer prata om kommer att vara baserad på lång erfarenhet, kunskap, undersökning och forskning. Är det så att de inte är där, då kommer jag säga det till er att jag tror att det här kan vara en bra idé. Men vi kommer inte lyfta fram det som vår politik förrän jag är trygg i att vi har tittat på forskningserfarenheten. Att vi tittar på att det är en stor undersökning som ligger bakom. När jag stod på presskonferens för ett halvår sedan ungefär så sa jag en sak och den säger jag fortfarande. Sverigedemokraterna säger helt enkelt, här tar flumskolan slut. Så, ska vi någonsin få ordning på skolan igen så måste vi sluta att hitta på saker. För jag var en av de lärarna som tyckte, ja men bra, det här vi satsar på, det låter nytt och fräscht, det kör vi på. Och sen sprang vi hitåt. Och vi hann inte mer än springa bort hit och börja undersöka och titta vad som skulle hända. Så kom det en ny, där borta en reform. Oj, jaha, men då måste vi springa på den. För den måste ju vara bättre än den, för den är ju nyare. Så vi sprang hit istället. Och sen kom det en till där borta, ännu längre bort. Och där någonstans gav jag upp som lärare. Så jag är väl kanske en lärare sedan ja, Lgr 68. Katederundervisning, det funkar. Det funkar med alla elever. Oavsett bokstavskombinationer, oavsett hur snabba, hur långsamma och vilka inlärningssvårigheter de har. Den fyrkantiga vardagen. Jag har varit lärare i 15 år, jag hade bara en enda regel. En regel. När jag talar så är ni tyst. När någon av er talar så är jag tyst. Och det här var ju självklart elever som skulle testa. De var ju tvungna att prova. Hur länge kan jag prata innan Stefan blir förbannad? Och de pratade, och de pratade, och de pratade. Jag gjorde ingenting. Alltid någon i varje generation skulle testa det här. Jag gjorde ingenting. Efter ett tag så började jag räkna. Ka-ching, ka-ching, ka-ching. Och då var alltid någon elev som frågade, vad gör du så? Vad gör du? Nej, sa jag. Jag vill, ursäkta, får jag bara avbryta en kort stund? Så att den här som pratade och testade mig då. Ja, han undrar också varför jag sa ka-ching. Så han tystnade ju liksom. Jo, nej, jag räknar pengar på banken, sa jag. Så eleverna, ja, jag har betalt ändå. Ni får prata hela dagen, det gör ingenting. Jag har samma lön oavsett. Så. Problemet för mig är att jag kan som lärare inte sätta betyg på er på den här lektionen. Eftersom jag nu inte hinner göra det momentet som jag har tänkt att göra. Men jag kommer aldrig avbryta dem, för jag har en gyllene regel och håller jag mig vid. Så varsågod och prata. Ja, det var ju sista gången han pratade. Så. Gruppen fostrade han ganska fort där. Jag ska ju inte säga vad de sa i ord, men de var tydliga med att de inte ville att han skulle fortsätta prata. Och det här testades alltid. Men den regeln, jag hade en enda regel och den höll jag vid. Och den lärde jag mig faktiskt ifrån min gamla lärare. Och jag kan säga hans namn här nu, jag vet inte vilket parti han röstar på. Det kvittar vilket för han är där uppe sedan länge. Han heter Simon Tengvar. Han hade jag i Malmköping på Malmaskolan. Är det någon här inne som hade honom som... Nej, det är inte allt för långt ifrån så sannolikheten finns här. Vad var det han gjorde då? Jo, första dagen när vi kom i sjuan så fick vi skriva ett kontrakt. Många av de här berättelserna som jag berättar nu, det är för att ni ska få förståelse för vad som kommer komma här sen. Vad var han gjorde för någonting? Jo, han skrev kontrakt med oss dag ett. Dag ett så fick vi tillsammans med honom
skriva under ett kontrakt som vi fick läsa högt inför hela klassen. Två av mina elevkompisar fick vidimera det här kontraktet framme vid bänken. Och jag höll upp det och sen högtidligt fick jag sätta in det i pärmen under min bokstav. Sen tog han den här pärmen och så gick han och satte den på en hylla. Så markerade han för alla, här står pärmen med era kontrakt så ni vet. Och i kontraktet så fanns det också handling och konsekvens. Gjorde man en sak så var det en konsekvens av det hela. Och sen fanns det olika nivåer av hur allvarligt det här kunde vara då. Alla skrev under första dagen i skolan. Man skrev på vad som helst liksom. Okej, så vidimera och in med den här pärmen. Sen tog det några veckor. Sen var det Jakobsson lite varm i kläderna. Och han var en fantastiskt duktig kunnig lärare. Han var historielärare. Han kunde få vilket slag som helst att vända, verka spännande. Vilka kungar som mördade hit och dit, hur spältande som helst. Så man satt och lyssnade. Men någon gång när man gick i sjuan så var det någon brud som var mer intressant att titta på vilket hår hon hade eller vilka armband hon skramlade med och sånt där. Så skulle jag snacka lite med en kompis vid sidan av. Och det gjorde jag. Simon Tengvar som går, han hade bara en regel. När jag talar, är ni tyst? När någon av er talar så är jag tyst. Han tystnade mitt i föreläsningen. Vände sig om. Gick och hämtade pärmen. Gick fram till mig i min bänk, la ner pärmen och vek upp den på mitt bokstav och sa: heter herrn Stefan Jakobsson? Ja, sa jag. Kan herrn läsa vad som står här i kontraktet? Och det läste jag högt inför hela klassen och så kom jag ner till vad jag hade begått för brott och pratat med han talade. Jaha, då ska vi se. Första konsekvensen, kontakta rektorn. Tycker Jakobsson att vi ska göra detta? Nej, det vill jag absolut inte säga. Då är det första varningen, herr Jakobsson. Pang, stängde han pärmen. Så fortsatte han prata. Så hittade han tillbaka. Han var ju så trygg i sin roll. Han visste ju precis vad han skulle säga. Och så fortsatte han prata. Nu är vi lite några månader äldre allihopa här. Och han står och pratar. Och sen så är det någon som börjar snacka eller någonting sådär. Simon Tengvar, 1,65 lång. Liten, tunn man. Pensionerade sig med oss. Gammal lärare. Han gick och pratade. Och sen pratade herr Jakobsson. Och han tystnade. Så tittade han bara på mig. Och sträckte sig mot pärmen. Varpå jag tystnade. Så fortsätter han. Det är sådana tekniker som inte lärs ut på lärarutbildningen. Lärarutbildningen tar idag in personer på Borås högskola med 0,1 i högskoleproven. Jag utmanar er här inne och försöker skriva 0,1. Jag tror inte ni lyckas. Ni kan inte skriva så dåligt. Det är inte det otäckaste. Det otäckaste är att på lärarutbildningen så tar man in personer från 0,1. Men de högst sökande på lärarutbildningen förra året hade 0,7. Snitt på högskoleprovet är 0,9. Och då tänker någon så här, ja men alltså kunskap är ju inte allt. Man måste ju vara naturliga ledare och sådana saker. Ja, helt rätt. Därför kunskapsbiten är en sak. Men att sen vara den naturliga ledaren, den här som kan trollbinda en klass och som kan få liksom elever att bara lyssna. Ja, vad säger han? Det är jättespännande. Man är så kunnig i sitt område vad nu är för någonting. Det måste ju också finnas. Där har vi noll koll i Sverige, förutom på ett ställe, Jönköpings högskola. Där har man bestämt sig för att ganska så snabbt gå in och titta på hur är man lämpad att vara lärare. För hur kul är det att vara min lärarkollega nere i Malmö som var kraftigt dyslektisk. Hon var så kraftigt dyslektisk som kunde inte ens skriva sitt namn på tavlan utan att stava det fel. Den här personen gick 3 år och läste till lärarutbildningen. Ingen stoppade henne. Vi kompisar sa till honom. Ja, vi vet att du älskar barn. Men jobba med mindre barn ändå. Du inte behöver skriva på tavlan. Du behöver liksom inte ha så stora barn. Så att du måste stå på tavlan och skriva. För du fixar ju inte det. Nej, men jag ska kämpa på. Och hon ville lära sig på alla möjligheter och sånt där. Problemet var att när hon gick till tredje året och hade ett halvår kvar. Det var 3,5 år på den tiden. Då är det en lärare ute i det verkliga livet som säger aldrig i livet jag godkänner henne. Finns inte en chans för hon ska vara min kollega om ett halvår. Och då kommer jag få gå in och göra allt arbete åt henne för det kommer inte funka i klassrummet. Nej, sa hon, jag godkänner inte henne. Då har hon 3 års studieskulder på ett yrke hon aldrig någonsin kommer jobba i. Här har Jönköping gjort rätt. Men här kan jag inte säga att vi kan driva den politiken än därför att det finns ingen forskning, det finns ingen erfarenhet, det finns ingen kunskap kring det här. Men jag tror att de är på rätt linje. Och jag är den första att hoppa på det tåget. När vi sätter en gräns, minsta gräns för att komma in, högskoleprov eller betyg för att bli lärare. Och när vi faktiskt tittar på lämplighet för personer att bli lärare. De två kategorierna tillsammans, då tror jag vi kan lyfta lärarkollegiet ordentligt. Vi har föreslagit massvis med saker.
Alliansen är ju inte dummare än att de tittade på alla våra motioner. Och sen så handplockade man ut alla idéer som vi hade gemensamt. Och sen så kallar man det för utskottsinitiativ. Och det betyder samma sak som att vi är tillräckligt många för att tycka likvärdigt. Så då säger vi till regeringen, det här är ett utskottsinitiativ. Det betyder att vi är fler än er. Då måste ni göra det här. Och sen säger Gustav Fridolin, ja. För varje gång man pratar med honom sitter han bara och nickar. Men sen händer ingenting i andra änden, men det är en annan sak. Gustav Fridolin är en trevlig person. Jag känner honom privat. Jag har inget ont mot honom. Men jag tycker inte han har lyckats med sitt löfte om att förbättra den svenska skolan på 100 dagar. Jag tror inte han vet vilket äpple han gav sig in och bita i. Det var lite för stort. Men med det sagt så har man fortfarande inte agerat på många av de sakerna som man ska enligt kutym göra. Så de utskottsinitiativ som vi har lämnat in. 10 år i grundskolan. Mer matematik i grundskolan. Varför ska vi ha 10 år i grundskola? Jo, därför att förskolelärarna besitter otroligt mycket kunskap som oftast bara kapats. Har du 2 rektorer, en för förskolebarnen och en rektor för skolan, så får de inte lämna över några handlingar alls. Där måste vi inkludera förskolan så att vi får bättre koll på eleverna. Jag vet att det låter otroligt, Kim, men allting du har lärt dig här i livet, 80% av det lärde du dig fram till 6 års ålder. Det är lite fascinerande. Och detta använder oss inte vi utav. Ja, det gäller det andra också, så det är inget undantag. Så Anton, du kan sluta där. Så. Skriftliga ordningsomdömen. Ju tidigare vi får en kriterie för hur man ska sköta sig i skolan, desto lättare för eleverna att följa dem. Varför då? Jo, OECD har kommit in. OECD, för er som inte vet vilka det är förresten, det är de som i princip testar alla skolor i hela världen. Som vill vara med i deras undersökningar. Och sen sätter de ihop något som kallas för PISA. Och sen där kan man jämföras med varandra i alla olika enheter. De var väldigt tydliga. Om ni förväntar er att elever att de ska hoppa så här högt, då hoppar de så högt. Om Patrik Sjöberg hade haft en ribba varenda träning som låg på 1 meter, så kan jag garantera att han hade inte slagit världsrekordet. Höjer man ribban, sätter högre förväntningar, så kommer eleverna också att hoppa högre. Skriftlig omdömen tidigt är ett sätt att markera, det här förväntar vi oss av dig. Så, lyft ribban. Mer matematik i grundskolan, behöver jag inte säga. Skolavslutning i kyrkan, betyg från årskurs 4. Skolavslutning i kyrkan står vi bakom. Var inte oroliga för det. Men om Alliansen ska sälja oss en bil och säger att här är en blå bil som vi säljer för er för 10 000. Fullt funktionellt, rullar, funkar alltihopa, besiktar och klar. Ja, visst, då köpte vi den. 12 timmar innan vi skulle ta beslut så säger Alliansen, nej, vet ni vad? Vi tar bort däcken, den är rostig, ratten, det kan ni glömma också. Vill ni fortfarande köpa den för 10 000? Nej, sa vi. Och det var precis vad man gjorde i skolfrågan. Vad var det man gjorde? Jo, man plockade bort meningen att vi ska följa de svenska traditionerna. Och så trodde man att vi skulle rösta på den. Och jag såg framför mig vad som skulle kunna hända ifall vi inte följer de svenska traditionerna. Skolavslutningen i kyrkan eller på en äng eller på en åker eller ett slott, var man än firar den, ska byggas på tradition. Tradition utifrån att det har varit så alltid. Och man vill så att det ska förbli. Så varsågod och fira där ni vill. Jag sätter inga premierer. Men om ni vill fira kyrkan så får man redan idag göra det. Men, ursäkta ordet, vi har rektorer som är ganska så nödiga och vågar helt enkelt inte vara tuffa och säga att så här gör vi. För att en och annan elev klagar. Utan då, nej, men då firar vi gympasalen istället. Vilket inte är ett dugg samma känsla. Betyg från årskurs 4. Vi kan inte driva den frågan längre ner. Har ni landsbygdsskolor här i Eskilstuna? Svar ja. Problemet med landsbygdsskolorna är oftast F-3 skolor. Om lärarna ska sätta betyg på 1, 2 och 3. Med den nuvarande lärarutbildningen där vi har gamla lärare som finns i systemet. Som är låg, mellanstadie, högstadielärare. Då skulle det funka. Men sen introducerar vi 1-7, 4-9, 1-9 ett ämne, 1-9 två ämnen och sen den nya utbildningen som inte ens har kommit ut i systemet som är nästan exakt samma som det var från början. När vi inte hade hållit på och trasslat i 26 år och bytt de här utbildningarna med ideologiska förändringar. Med skillnaden att nu läser man matte NO F-3 och sen 4-6 och 7-9 och sen svenska SO samma sak. Du som rektor ska ha betygsättande lärare på årskurs 1, 2, 3 med hela det här kadret av lärare och försöka få upp ett arbetslag och få pengar till att betala de här för att kunna sätta betyg. Det går inte. Där brister det. Så därför kommer vi inte driva frågan längre ner än årskurs 4. Fast som parti så tycker vi egentligen att betyg tidigare är bra.
Men den frågan kan vi inte driva förrän vi har fyllt på med tillräckligt mycket lärare så vi har betygsättande lärare ute i skolorna. Annars dödar vi landsbygden. Och det skulle ju vara som att skjuta oss själva i foten. Det är någonting vi driver väldigt hårt, den frågan. Statligt huvudmannaskap, ja. Men inte i form... Ja, Kim? Jag passar på att bryta med en liten fråga här. Just betyg i årskurs 4 så har man ju regeringen tagit initiativ om att man ska låta 100 skolor få testa det här. Jag tänkte bara fråga, hur går det med det här? För Eskilstuna har anmält intresse. Engelska skolan var de första som sa, vi ställer upp. Det för de insåg att det enda chansen för dem att kunna internationellt jämföra sig med andra skolor runt om i världen. Och de är ju en internationell skola, så de hakar på direkt. Jag ska säga så här mycket, att vi har inte fått någon som helst återrapport om detta än. Och det kanske måste gå ett år först i skolan och sen ett år med liksom undersökningar innan de kan säga någonting om det här. Ska jag uttala mig om det? Ja, det kanske var bra att vi genomförde det i 100 skolor från början. Kanske inte var helt fel att göra på det här sättet. Det kanske hade varit för stort att genomföra smackbank med den lärarkadret som vi har. Så att då tittar vi på de här 100 skolorna, vad har genomförts där? Däremot så tycker jag det är väldigt tråkigt när vissa kommuner går ut och säger till från början, ja, i vårans kommun ska det inte hända. Då har väl inte politikerna att göra med. Det är väl skolorna som ska avgöra den frågan. Så där tycker man har agerat väldigt fel på vissa kommuner. Statligt huvudmannaskap. Ja, om det är så att det är färgade pengar och att vi gör det genom styrning. 1950 så lämnade vi ifrån oss hela skolsystemet egentligen. Kommunerna fixade inte allting och klarade inte av att hantera skolan med alla de regler och krav som fanns. Då sa vi, men sköt ni skolan så tar vi bort alla regler och krav så tittar vi inte på det här. Bad mistake. Det var största fel vi gjorde. Självklart så skulle de ha varit tvingade att återrapportera till staten hela tiden. Nu har kommunerna fått utveckla sig precis hur de själva vill och landa var de vill någonstans. Och det ser skolresultaten ut därefter. Så att det här är ingenting som har hänt på senare år. Vi har förstört det här systemet under lång, lång tid. Att vi har överlevt så länge är egentligen fantastiskt. När OECD var på besök en månad här i Sverige och tittade på alla institutioner, alla lärare, alla elever, alla föräldrar, alla rektorer, allting. Så de är helt fascinerade över hur kan ni ha så väl fungerande samhälle när ni har så kast lärarsystem, när ni har så kassa elever och när ni har så dålig utbildning överhuvudtaget. De var helt fascinerade. De trodde, de fick liksom inte ihop det. Men det är väl vi som inte har pensionerat oss än, tänkte jag säga, som fortfarande ser till liksom att systemet håller upp och lever. Nu gäller det att se till att de ungdomarna som kommer idag kan stötta det här systemet. Trygghet. Jag tar fram alltihop här så blir det lite snabbare och lättare för er att läsa. Så färgade pengar, vad menar jag med det då? Jo, om jag ger pengar till någon. I det gamla systemet så ger man pengar till skolorna. Ibland säger man att man öronmärker dem. Då tycker man, nu tog vi ordentligt. Öronmärkta pengar till er här. Mm. Bra. Kollar vi upp vad som händer med de pengarna? Nej. Vi har bara öronmärkt dem för en viss verksamhet. Färgade pengar, det är att lämna över till kommunerna. Här, varsågod, färgade pengar. Vi vill att ni återrapporterar till oss och berättar exakt vad de pengarna gick till. Har ni följt de kriterierna som vi gav er att ni skulle följa upp? Har de inte gjort det? Vite. Därför är det idag om man ger kommunen 100 000 från staten. Så när de plockar upp dem i fickan, då är det bara 70 000. Och då säger jag som min nuvarande sexåring sa när hon var 3 år. Borta! För det är precis vad som händer i kommunen när man stoppar in pengar. Det försvinner. Det är något allmänt svart hål som bara liksom... Och ingen kan redovisa vad man tog vägen. Det är nästan värre än EU. Där 4,4 miljarder försvinner varenda år. Där jag får se vem som bor på Caymansöarna nästa år så kanske man kan lista ut det. När vi tittar i trygghet och arbetsro. Jourskolor. I England så finns det något som heter Units. Vi var precis i London på ett besök och det var ganska fascinerande. Jag ska berätta för er om Mr. O'Priya. Mr. O'Priya var en av de absolut bättre lärarna de hade på skolan. Att han sen var 2x2x2 meter, det gjorde inte saken sämre. Han hade en enda uppgift. Och att ta hand om de eleverna som inte klarade av den vanliga klassrumsmiljön. Och då tänker ni busar och banditer. Nej, alla. Även de särbegåvade eleverna. De som var supersnabba. De som efter 3 minuter hade fattat allt vad lärarna gått igenom. Och bara tyckte, ah, suck. Ja, då kan vi peta lite på Pelle här och knuffa lite på Lisa. Då upplevs de som störiga. Fast egentligen det enda som har hänt för dem är att det går för långsamt. De eleverna fick utmaningar antingen på den nivån för att man var, hade bokstavskombinationer som gjorde att man behövde en viss trygghet och säkerhet och fyrkantighet. Eller för att man var jättesvag elev och inte fixade tempot som var i normalklassrummet. Eller
så hade man helt enkelt uttråkad. Och man fick utmaningar istället. Mr. Priya, han hade en enda uppgift. Det är att ta hand om de här eleverna. De handlade om någonting som heter half units. Och i nästa steg units. Fixar man inte half units, då var det units. Och då handlade man utanför skolområdet. Och då frågade jag sig, ja men vad gör de där ute då? Ja, sa han. Rektorn som har blivit tillsatt på den här skolan, en statlig rektor, en färgad rektor, där man kunde liksom säga, det här ställer vi krav på dig. Så. För 4 år sedan så hade den här skolan varit värre än Rosengårdsskolan. 10 gånger värre än Rosengårdsskolan. Rosengårdsskolan finns i Malmö och idag nedlagd, existerar inte längre. På 4 år så har man vänt den här skolan i skolresultat och i närvaro och i eleverna, hur de uppförde sig. För man höjde förväntningarna. Vi var 20 vuxna som var på besök. Inte en elev som vi gick förbi tittade inte i ögonen och sa hej. Alla tittade i ögonen. Alla sa hej. Alla hälsade trevligt och vänligt och alla visste vad som gällde. Om de inte skötte sig så hade de sin lilla bok. Så de fick sätta kryss i. Kryss här. Kvarsittning. Stenhårt. Men jag sa, hur kan du få som rektor 64 lärare att hålla samma nivå? Så alla elever vet exakt. Inget problem sen. Noll. Det finns inga nivåskillnader. Det är noll. När läraren talar är eleverna tyst och tittar framåt och lyssnar på tavlan. När det är gruppdiskussioner får de diskutera fritt. Stör den här ordningen så är det första gången. Varning. Andra gången. Fram med boken. Kryss. Sen tryckte man på knapp som sa man. Mr. Priya, can you please come to the room? Och då kom 2x2x2 meter. Jag mötte han i korridoren första gången utan att veta vem det var. Så hela min inre själ sa bara, vej. Så den liksom, auran hade han kom. Inte farlig, inte otäckt på något sätt. Man bara kände att här har vi en alfahanne, en väldigt tydlig ledare. Mr. Priyana berättade för den här tjejen, eller den tjejen som gick med mig och berättade. Hon hade varit en av de busiga på skolan. Och hon hade kommit i half unit och unit. Och då sa jag, men hur svårt var det att komma tillbaka? 3 gånger så svårt som, minst. Att åka ut ur klassrummet, det var inget svårt alls. Och ta sig tillbaka, det kostar energi, blod, svett och tårar. Därför att när du väl kommer in igen, då ska du vara så förbaskat tacksam att du får sitta i den här klassen och lära dig där. För alla vill ju sträva uppåt, men att man har höjt förväntningar hos eleverna. Alla ville det. Och sen hade man belöningssystem också. Det var guldknappar och det var namn på tavlor och alla såna saker. Så piska ena änden, moroten i den andra, så de hela tiden var motivation. På 4 år har man vänt den här skolan. När Mr. Priya kom till klassrum så öppnade han dörren, tittade på eleven och så gjorde han bara så. Då gick eleverna så här. Det var ingen diskussion. Därför har man fått den kulturen. Och så säger ni, tveksamt om det här funkar i Sverige. På 4 år i en skola som är 10 gånger värre än Rosengårdsskolan har man lyckats. Den idén tror jag på. Jag tror på jourskolor. Jag tror på att elever kan få stöttning och hjälp utanför i klassrummet där det inte funkar för dem i klassrummet. Och det, jag behöver inte ens bevisa det för att 60% av England är nu såna här academy schools på 4 år som har förbättrat resultaten smack. Vi får inte glömma nu att de här skolorna som inte är academy schools, de får inte tappa och där har vi en annan lösning. När det gäller landsbygden och skolan så kommer jag komma tillbaka till den. Så jag hoppar över den här. Det är en specifik punkt som kommer sen. Tidigare inriktade satsningar. Hur många här inne känner till Kiwi-metoden? Allihopa. Fantastiskt. Jag behöver inte gå igenom den. Nej, så var det inte. Kiwi är någonting som används i Nya Zeeland. Det betyder helt enkelt mormor, morfar, farmor, farfar. Alla vuxna överhuvudtaget som finns. Tryck in dem i årskurs 1. Stoppa in dem där. Och sätt er med barnen och lär dem läsa. Med alla möjliga och omöjliga sätt som finns. Det finns inte bara en metod. Det finns 27 metoder. Vad som helst funkar. Om du behöver vända boken upp och ner och hålla för en rad. Eller vad du behöver göra. Kvitta vilket. Lär dem att läsa. Och här har jag fått mycket kritik. De säger så här. Ja, sa de, men alltså, vi kan inte göra så i Sveriges skola. Man måste ju vara lärare och man måste ha lägg. Det är jätteviktigt ju. Man behöver inte ha lägg för att stänga mun och ha 2 stora öron och lyssna på ett barn när han eller hon läser. Det är det man satsar på. Och då tycker ni, varför skulle vi satsa på Kiwi-metoden för? Vad är det som är så outstanding bäst med Nya Zeeland och deras metod? Jo, det är nämligen så här att efter 1 år med Kiwi-metoden så kan 99,9% av alla barn läsa.
Om vi hade haft 99,9% av alla barn som kan läsa i årskurs 9 så hade vi sagt yes, vi har lyckats. Men det har vi inte. Vi är inte ens i närheten av det. Jag tror vi ligger runt 90% som kan läsa hjälpligt. Där har vi någonting att lära. Tidiga satsningar på riktigt. Inte massor man hittar på projekt. Projekt som har fungerat, som vi vet vetenskapligt har fungerat. Använd dem. Jag går inte in på kommunala skolor och friskolor. Det tar alldeles för lång tid. Men jag kan säga att vi vill åtminstone att det ska vara likvärdigt. Det får inte vara så att friskolor säger att vi tar jättegärna emot Pelle. Men Pelle har massa med läs- och skrivsvårigheter. Och vi har ingen sån lärare, men han är välkommen till friskolan. Då tar man ju inte som förälder dit. Eller som Linköping har gjort. De har helt enkelt sagt att man underfinansierar. Och det här ska ni som är kommunpolitiker faktiskt reagera på. Linköping har underfinansierat skolan i 10 år. Därför elevpengen baseras på vilka pengar man avsätter. Och då blir det så att alla kommunala skolor och friskolor får ju för lite pengar när de börjar året. Men kommunen kan ju sen till de kommunala skolorna när året närmar sig slut och säga oj, gick ni 3 miljoner back? Ja, men ni får 3 miljoner. Friskolorna får inte en krona. Ja, Kim? Ja, jag tänkte på det här med kommunala skolor och fristående skolor. Så Vänsterpartiet framförallt här i Eskilstuna börjar köra mer på att vi säger ja till vinster i välfärden och att vi skickar pengar till skatteparadis och liknande. Hur är vår inställning i den här frågan egentligen? Oskar är egentligen den som ska svara på det, men eftersom jag har lagt en motion som kommer komma in här nu så kan jag säga att inställningen är egentligen så här att vi måste vara ett pro-företagsparti. Och det finns inget företag som kan starta upp och köra och sen aldrig någonsin få lägga undan en pott. För att ett eller annat år framöver här så kommer det komma ett down-år, ett år som du har lite mindre pengar. Och om du då inte har fått lägga undan en pott, kunna använda den tiden, ja då kraschar ju hela företaget och alla anställda blir arbetslösa. Så vi tänker åt det hållet, inte att pengarna ska försvinna utanför Sveriges gränser, inte att pengarna ska gå till onyttiga saker, utan helt enkelt att självklart måste företaget gå med vinst vad det gäller friskolor, men att man kanske ser till att man på något sätt styr kapitalet så att det stannar i skolan. Svar på din fråga ungefär, Kim. Oskar kan svara på det bättre, men det är ungefär så vi tänker inom skolan. Ja, nej, jag fick svar på min fråga. Bra. Nej, du. Det var ett fel håll. Vilka utmaningar finns det då? 0,1, 0,7, högskoleutbildningen? Nej, där måste vi skärpa till ordentligt. Det måste finnas en bättre kvalitet på lärarutbildningen och på intagningen. Kanske en lägsta gräns. När jag var nyexaminerad lärare, finns det några lärare här inne förresten? En? Två? Bra. När jag var nyexaminerad lärare, då ska jag rikta mig till er väldigt mycket under dagen här. Peter, han sitter i min kommunförening så att det blir bara mot dig. När jag var lärare så fanns det någonting som hette mentor. Det var ett namn på ett papper, en person som jag troligtvis aldrig träffade. Jag kanske sprang förbi människan i korridoren, jag vet inte. Det var ingen mentor som hjälpte mig. Tänk alla dessa lärare som är superkompetenta, som har jobbat i 40 år med elever, som har massvis med material, massa med kunskap, erfarenheter om ledarskap och hur man ska göra och tricks och knep och alltihopa. När de slutar så får de ta sina 7 bananlådor och så får de gå ut genom dörren. Ingen som någonsin får ta del av alla deras erfarenheter och kunskaper. Vi vill ha ett mentorskap på riktigt. Tänk om du fick avsluta dina 3-4 sista år som lärare med att gå ner i tid med eleverna. För eleverna kräver lite mer energi och sådana saker. Och samtidigt få sitta och observera dina lärarkollegor. Hjälpa och stötta dem med lektionsförslag. Vad gjorde jag för fel? Vad gjorde jag för rätt? Vad ska jag göra här? Stöttning på riktigt för de nya lärarna. Där de får faktiskt erfarenhet, kunskap och alla tricks och kneps gratis. Och de som får avsluta sin karriär får göra det snyggt och på ett bra sätt. Och samtidigt få en känsla av att det här försvinner inte bara. Jag får lämna över det till någon på riktigt som får använda sig av det här. Lite ESL-tänk som fanns inom vissa andra yrken tidigare. Samt att den nyexaminerade eleven förhoppningsvis har bättre digital kunskap än den äldre läraren. Och här kan det ske ett utbyte. Jag får hjälp med de här sakerna och jag hjälper dig med de här sakerna. Win-win. Alla blir glada och lyckliga. Det måste finnas en karriärstrappa. Det är så många lärare som slutar för det finns inga pengar att tjäna. Och många lärare vet jag är beredda att ta
bra mycket mer ansvar, bra mycket mer tuff situation. Men då får det baske mig vara betalt för också. Och i dagsläget så får vi inte det. Ja, säger de, men vi har ju första lärarsystemet. Absolut. Utformat utifrån en idé där uppe som var ideologiskt tänkt. Och sen ger man vem ansvaret till att dela ut de här pengarna? Man ger det till rektorn. Rektorn på skolan får själv välja vilka lärare som är förstelärare. Och ni behöver inte tänka mycket längre än så. Redan där är felet gjort. Även om rektorerna har varit de bästa rektorerna i hela världen så är det fel att ge dem ansvaret. Därför att de har helt plötsligt valet att sätta ut pengar. 5000 kronor till någon som de tycker är duktig. I lärarlaget så är det inte den personen man tycker är duktig. För det är inte den som gör jobbet. Det är bara den som syns och hörs och finns utåt mot rektorn. Men grovjobbaren, den som gör jobbet egentligen, får inte de här 5000. För han eller hon vill inte stå längst fram och skrika, ge mig pengar. Om alla lärare själv får välja istället, om man vill utvecklas och gå vidare i karriären och på så sätt ge en karriär, med karriär så följer det pengar samtidigt så ansvarar du för alla under dig. Då finns det möjlighet att göra det. För då är det du själv som väljer hur mycket tid du vill lägga ner. Det är inte rektorn. Så första lärarsystemet har vi kapat bort. Första lärarsystemet kostar staten 1,4 miljarder per år. Det är alltså horribelt mycket pengar. Jag har varit helt chockad när jag började titta på det här. Hur mycket det var. Våra system, ja, initialt så kostar det 800 miljoner. Så redan år ett så har vi tjänat 6 miljoner egentligen som vi kan ägna åt annat. Kim? Jag tänkte också bara berätta att det är för Eskilstunas del så visste kommunen inte riktigt hur man skulle hantera de här pengarna. Utan man fick massor med pengar från staten men man hann inte pumpa ut det till lärarna. Så att vid årets slut så stod vi med massa pengar som skulle komma till lärarna till dels men vi fick inte göra det. Så vi var tvungna att skicka tillbaka pengarna. De frös inne helt enkelt. Ja, ja. Det är horribelt. Och det är det här återigen. Fel sätt. Skicka ut pengarna, inga kriterier, inga regler, inga färgade pengar. Det här är bara korta punkter vilka utmaningar som vi har. Vi måste få mindre lärare att lämna yrket. Vi måste uppmuntra också till vidareutbildning. Piska, morot. Självklart så kan man uppmuntra lärarna på ett positivt sätt. Och man kan uppmuntra med lite så framåt med dig. För lärarlaget, det kan inte vara så att man går in och ställer sig i klassrum och slår igen dörren. Och man kan allting för resten av de 40 åren som kommer. Det händer ju saker faktiskt i världen där ute. Som påverkar läraryrket ganska mycket. Och det finns en del lärare som jag vet som har valt att liksom, man orkar inte hänga med de här svängningarna. Så att man stänger in sig och så kör man det som alltid har funkat. Och det är inte säkert att det är det ultimata. Med högre löner så får ett stort ansvar. Och vi måste få fler lärare som sagt med mentorskapet att orka hela sin yrkeskarriär. Konkreta förslag. Vad har vi tittat på då? Jo, vi har tittat på någonting som heter Shanghai. Och nej, det finns jättemycket roliga saker att säga om Shanghai och jag vet att jag har fått mycket kritik för att jag döpt modell till Shanghai. Men den kommer från Shanghai och vi kallar den för modell, då blir det Shanghai-modellen. Shanghai är ett negativt ord, för det är egentligen vad man gjorde med sjömän. Man söp dem fulla och så fick man skriva på ett papper och så sparkade man på dem på en båt och så var de fast i 6 månader. Men okej då, om vi gör den liknelsen med en båt så säger jag så här, bra. Den här båten, skolan som den kallas, den har varit totalt vilse med en full kapten under så många år. Så nu shanghajar vi kaptenshytten och tar över. Så kanske vi kan lägga något positivt på det istället. För det känns inte som vi har koll på läget. Vad innebär det här då? Ja, Shanghai-modellen, de bestämde sig för att titta på var gör satsningarna mest nytta. Är det hos eleverna? Nej, det är hos lärarna. För om jag har en blind körskolelärare så kommer jag troligtvis köra bil därefter. Om jag har dåliga lärare så kommer jag troligtvis bli en dålig elev. Jag kanske har förutsättningar att klara mig trots att jag har en dålig lärare. Men många faller för att de inte har den här tydliga, bra ledaren som finns där. Vad var det Shanghai gjorde då? De såg till att satsa på en hög kompetens hos lärarna. De såg till att ge starka skolor, tvingades ge svaga skolor stöd. Det var ett lugn och ro i klassrummen. Förväntningarna, det här ställer krav på. Man såg till att tvinga lärare att gå vidareutbildning. Det fanns en möjlighet till en karriärstrappa. Oj, nu är jag för snabb. Så. På 3 decennier, på 30 år, gick Shanghai från den sämsta skolan i hela OECD till bäst. Och inte bara blev de bäst, utan de lyfte de sämsta eleverna. Så de svenska eleverna, de är härifrån ner till golvet.
den spridningen finns på bäst och minst kunnig. Shanghais elever, för det första så ligger de här uppe. Men de sämsta eleverna ligger här nere. I samma nivå som svenska, bästa svenska eleverna. Och då ska vi tänka att det här är alltså lärare som för 30 år sedan var de sämsta eleverna. De är idag de bästa lärarna som finns i världen. När deras elever, som är de bästa eleverna i hela världen, blir lärare. Vad har hänt då? Medans i Sverige leker vi dansar runt ringen eller någonting sånt där. Jag vet inte vad vi håller på med, men vi har i alla fall tappat fokus på vad vi ska hålla på med. Det är en blind leder, en blind leder, en blind nästan. Så, med detta sagt, då sa vi att ja, men varför inte titta på de som är bäst? Vi tittar på Shanghai-systemet. Vi kollar på vad de har gjort för någonting. I det första läget, hög kompetens hos lärarna, så är det så att man har två system. Antingen går man nivå 1-6 frivilligt utanför, där varje nivå ger i runda slängar med svenska pengar 5000 kronor. Nivå 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vilket innebär att du landar alltså med en naturlig lärarlön idag på 60 000. Varför är det så bra? Jo, för 1957 så hade riksdagsledamöter och lärare samma lön. Det har vi inte idag. Och de duktiga lärarna, ska vi behålla dem i läraryrket, då måste vi ge samma lön som näringslivet ger. Och vi måste ge samma goda arbetsmiljö som näringslivet ger. Annars får vi aldrig behålla dem. Samt att vi kan aldrig vinna tillbaka dem. En lön som är verkligen, men med lönen så följer mycket ansvar. Det kommer man fram till. Det man gjorde, det var att man tvingade lärarna att en timme i veckan vidareutbilda sig. Obligatoriskt. Den andra biten, 1, 2, 3, 4, 5, 6, som innebar 5 000 kronor vid sidan av, det får man göra privat. Den utbildningen får man sköta utanför. Oh, vad jobbigt tycker många då. Ja, men bra, men stanna på nivå 1 då. Då har du grundlönen som lärarna har. Det är de ambitiösa, drivna lärarna som vi förlorar. De får vi behålla istället. Och de stannar kvar i läraryrket. Nu vet jag att medelåldern här inne är i alla fall lite äldre hos några. Och förhoppningsvis är minnet bättre hos er än de unga som inte har lärt sig någonting i skolan ändå. Så hur många här inne kommer ihåg SVT-dokumentären som hette Klass 9A? Där man nere på en skola i Malmö. Titta Kim. Ja. Bra. Det man gjorde där nere kortfattat, det var helt enkelt att man tog en klass i Malmö som var käs, för att uttrycka sig på ren skånska. Och satte de absolut bästa lärarna man hade. Jag kommer ihåg den här grekiska läraren, heter han Theodorakis, den grekiska läraren. Han var tydlig. Han satte förväntningarna här uppe. På ett år så fick de den här kassaklassen att bli jätteduktiga elever. Inte bara studiemässigt sett. De blev också som personer mer utvecklade. Den här dokumentären gick för 7 år sedan i Sverige. Och ingen har nappat. Men jag har inte ens varit politiker i 7 år. Varför nappar ingen? Varför var det ingen som stod ut? Men hallå, här har vi lösningen. De bästa lärarna på de eleverna som är det svårast eller det snabbast. Nej, det är ingen som är det. Det är tomt. Det är en massa med såna här förslag om fira skolavslutning i kyrkan eller inte. Det är viktiga frågor. Det är det vi ska lägga fokus på. Vad gjorde man här då? Jo, de starka skolorna, de fick ge de svaga stöd. Om du kom in som lärare i Shanghai-skolan. Vad håller du frågan? Om du kom in som lärare i Shanghai-skolan. Och sa till mig, nu är din mentor. Du säger till mig, ja, säger du så här. Jag tycker att du ska jättekul att bli lärare. Bra, säger jag. Men vad är ditt mål? När du är färdig. När du är helt färdig, när du kan tänka dig, liksom, vad kommer du sluta som i ditt yrkesliv? Ja, då vill jag vara rektor, säger du då. Bra, säger jag. Har du den ambitionen och drivkraften för att bli rektor? Ja, det tror jag att du har. Bra, jag är din mentor. Du kommer ge all stöttning, all erfarenhet, all kunskap, alla utbildningar som du behöver för att bli rektor i framtiden. Men du får börja med den sämsta klassen jag har på skolan. Ja, varför då? Jo, det är för att en driven lärare. Han får stöttning, du får hjälp, du får stöd, allt du kan för att klara den här klassen. Vi kommer inte lämna dig till råttorna liksom så, utan all stöttning. Så gjorde man i Shanghai. Då så såg du till att lyfta den här klassen. Stolt kom han tillbaka i kontoret efter 3 år. Titta, klassen, vilka resultat de har. Jättebra, sa jag. Kanon, det gjorde du bra. Nu får du ta hand om det sämsta arbetslaget. Jaha, sa han och lomma iväg. Och så fick han stöttning, hjälp och allting han behövde. Efter 3-4 år så lyfte arbetslaget och blev jätteduktiga. Titta, absolut, sa jag. Bra, nu blir du rektor.
fast sämsta skolan är borta får du ta. Så. Och sen lyfter han upp hela den skolenheten med elever och med alla arbetslagen. Kommer tillbaka till mig och säger, titta, jättebra, så nu får du välja. Vilken skola vill du berätta på? Så gjorde man i Shanghai. Vad är det positiva med det här? Jo, man lyfter ju botten. Hela tiden så såg man till att lyfta botten. Och gör man det, alla ni som har hållit på med idrott någon gång, ni vet att om man tränar dem här nere som är de minst duktiga och pressar dem uppåt, så kommer mellanskiktet och toppskiktet automatiskt att sticka. För de är inte beredda att bli passerade. De kommer att tränas in i det här. Så på 30 år har man gått från sämst till bäst. Outstanding bäst. Inte ens i närheten av vi andra. Din fråga. Två sekunder bara så får Kim komma med micken här så hör alla. Jo, Baila var i Västerås för några år sedan och pratade om skolan. Och han sa precis vad du pratar om nu. Men sossarna vill inte ha det så. Göran Persson såg till att han försvann. Han är välkommen till oss för vi tänker så. Men nu har de ju sagt en liten, ja, vad vi ska kalla honom för, som skolminister. Så sossarna vill ju inte ha bättre skola. Nej, ibland undrar jag nästan. Det har ni inte diskuterat någon gång. Vi sitter ju i skolkommissionen nu. Och om vi säger så här. Om du lyssnar på min presskonferens som jag hade den 9 juni. Den ligger säkert ute på nätet någonstans att se. Så lyssnar du på vad jag hade för förslag då. Och så lyssnar du på vad regeringen la fram för budget nu. Jag är kanske lite blasé, men när Löfven går fram och pratar så brukar jag stänga av hjärnan och sen så brukar jag göra andra saker istället. Och just i det här tillfället så satt jag och lekte med min telefon lite grann och tittade vad som händer i övriga världen. Och sen helt plötsligt så reagerar jag. Vad säger Karn? Och sen så lyssnar jag på vad Stefan Löfven står och säger fram i talarstolen. Dirigerad självklart av Gustav, för det är han som har kommit fram till de här sakerna. Han säger exakt samma saker på 4 av 5 punkter inom skolan som jag sa den 9 juni. Uppenbarligen har ju Gustav Fridolin lyssnat. Han har inte bara suttit och nickat utan har ju gått in någonting där också. Och det är två aspekter. Ett, attans, de snodde våran politik. Jädrar, det var inte så bra liksom så. Men, det är därför jag är här. Jag är här för att se till att det blir bättre för mina lärarkollegor och de eleverna som går ut på skolan. Och om det är nu så att nuvarande utbildningsminister och sossarna ser till att driva igenom den politiken för att jag är där och pushar och trycker hela tiden. Fine by me. Vi ökar så mycket ändå så att jag tror inte det är skolan som vi kommer stå och falla med. Så jag satsar otroligt mycket på att få påverka. Sen så har man missat det viktigaste, tyvärr. Man missade karriärstegen. Den som är egentligen grundbasen för alltihopa. Utan man duttifierade lösningar. Det är väldigt mycket plåsterlösningar. Ni vet väl om här inne att vi sitter och röstar varje vecka i riksdagen. Mellan 10 och 15 gånger varje vecka så röstar vi allians eller regering. För vi är vågmästare. Vi måste hela tiden läsa varenda litet förslag supernoga. Vi kan inte bara blasé sitta och rösta igenom någonting. Aj, men det är kvittar vilket, för vi är ändå inte liksom... Vi är alltid de som bestämmer vad det blir. Så det är en ganska så jobbig roll där, för man kan aldrig liksom slappna av och låta någonting passera. För då kan det bli hur tokigt som helst. Men man presenterar ju inga stora, grandiosa lösningar för alltihopa. Utan det är liksom, ja, skolavslutningar. Det är jätteviktigt. Nej, det är inget viktigt alls. Struntar de ut på ett vetefält när de firar skolavslutningar någonstans. Ta tag i de riktiga problemen. Så man har missat den, men man har tagit till sig massor med andra saker. Så att ni får gärna sätta och lyssna. Jag satte min polsäck på att jämföra Stefan Löfvens tal och vad jag sa på min första presskonferens. Och det var kul att se liksom hur ordagrant nästan man har klippt in texter. Bra, då påverkar vi. Det man gjorde med de här lärarna, för att återvända till det vi pratade om här. Det var att man tvingade dem helt enkelt en timme i veckan. Och säger, men hur ska man lösa allt det här? Inget svårt alls. Det är nämligen så här att om alla elevsalar där man vill sätter upp en kanon, den där. Vissa kanoner har jag förstått kan även filma. Du kan ju sätta på en dator och spela in vad som finns, vad som sker där framme. Låt nu varenda lektionssal där man vill spela in det läraren gör. Spela in lektionen så att du har den på film. Varför då? Jo, det är för alla bra lektioner där lärarna själv känner, det här gjorde jag riktigt bra.
Det ska ju självklart läggas ut på ett gemensamt dokument där alla lärare i hela Sverige kan gå in och googla och plocka fram den här lektionen. Ett stort forum där, ifall jag ska gå in på vikingatiden och forska om varför sprang de och anföll just England. Så, och du ska ha en föreläsning kring det för eleverna. Då ska du kunna gå in i det här dokumentet, söka på vikingar, England, så ska det komma upp 40 stycken lektioner, minst. Där du kan själv gå in och läsa och lyssna och lära av de bästa lärarna vi har i Sverige. Och det här, vi har teknik till det här. Det finns redan idag. Det handlar bara om att köra och genomföra. När jag sa det till skolkommissionen idag så satt de och nickade allihopa ivrigt. Så jag hoppas det är Gustav Fridolin-nickningar så att de genomför det. För då kommer det hända någonting på riktigt. Vi har ju tekniken. Vad var det man gjorde i Shanghai i det här fallet då? Ja, vi har tittat på en lektion de gör här nere. De har 200 elever per tillfälle. Jösse, säger ni. Det går ju inte. Finns det någon här i främreden som har barn? Någon här? Okej, två alternativ. Ett, en superduktig, kompetent lärare som är naturlig ledare och så kommer att lära barnen jättemycket saker. Men det går 40 elever i den här klassen. En lärare som bara har 20 elever, men inte i närheten lika duktig och kompetent som den läraren. Vart du vill att dina barn ska gå? Vi är det enda land i hela världen som tror att mindre klasser löser problemen. Alla andra ser till att skaffa kompetenta lärare och rektorer istället. Och därför går de om oss. Vi har länder som har haft inbördeskrig för några år sedan som har passerat oss i listan. Med elevernas resultat. Det är ju pinsamt egentligen. Vad är det man gör med de här då? Jo, här borta så ser man till att 2 veckor innan lektionen, när det är 200 elever, så ligger allting ute på nätet. Man lägger ut hela lektionens genomläsningsmaterial till alla barn. Paddor oftast, för de har bättre batteritid och sådana saker använder de sig av. Eleverna går in och läser texten. Oh, det här var svårt, det fattar inte jag vad de menar. Liksom, vad då anföll på Englands sydkust? Vad är det för någonting? Trycker de under den. Alla elever här inne som tycker att det där fattar inte jag heller. Vad menar de med det? De trycker på den där. Ping! Kommer upp en gilla. Nu har jag inte gilla tecken med Facebook, men jag översätter det så förstår ni vad jag menar. Då kommer det upp helt enkelt hur många som tycker att det här är jobbigt. Tänk då som lärare, innan lektionen kan man gå till det här dokumentet. Alla elever har läst det vet man innan. Man tittar igenom dokumentet. Du ser ju exakt vart man inte har fattat. Så du kan ju styra din föreläsning och lägga tyngdpunkten och trycka på de sakerna där man märker att de inte har förstått. Samtidigt så filmas den lektionen. Vilket är en fördel för mig efter lektionen när jag ska sätta med min mentor. Och mentorn ska prata med mig om hur det gick den här lektionen. För då kan vi titta på filmen tillsammans. Vad sa du här? Hur gjorde du här? Tänkte du på att du sa det här? Det här kan du förbättra. Det här kan du vrida på. Jag kan göra anteckningar digitalt, självklart, alltihopa. Stoppar in i det här. Och de eleverna som inte är närvarande i skolan, eftersom det livesänds, så kan de sjuka eleverna som är hemma se lektionen. För de eleverna som är iväg och har friidrottsturnering eller sjunger med kören eller vad de nu gör för någonting, de tittar självklart i efterhand. För det ligger ju självklart sparat den här lektionen. Efteråt så är man tillgänglig som lärare, för du har ju bara 1, 2 eller 3 föreläsningar om dagen. Resten så lägger du på förberedelser inför nästa lektion eller förberedelser inför nästkommande vecka. Vad gör de då? Jo, då sätter de sig ner med eleverna och chattar. De sitter helt enkelt och chattar med eleverna. Ja, men jag fattar inte det här. Hur menar du det här? Och alla de här 200 eleverna ser ju alla chattfrågor på den här. Så du behöver inte ställa samma fråga 10 gånger om. Har en ställt den så du bara läsa så finns den där. Om 1 år, när vi ska prata om varför vikingarna anföll den sydöstra kusten, så kan jag som lärare gå in 2 veckor innan jag lägger in det skriftliga materialet, titta på min egen lektion, titta på mina anteckningar som jag och min mentor har gjort, kommer fram till att det här missar jag, det här ska jag göra bättre. Vidare lite på texten som ligger inför det här, kanske mer tydliga förklarande avsnitt, lägga ut texten igen och sen kör vi. Tekniken finns. De har gjort så i Shanghai, varför gör vi inte det i Sverige? Finns det någon här som tycker det är en dålig idé? Finns det någon, alltså jag har frågat den här frågan. Jag kan inte se några fel i det här. Det är bara fördelar. För mig och min mentor, för de som är hemma och för eleverna att kunna titta efteråt. Inför tentan, när de ska skriva sin tentamen, så kan de gå in och titta på underlinesen, titta på lektionen, snabbspola till det avsnittet, titta på kommentarerna efteråt och på så sätt klara av tentan väldigt, väldigt bra. För det finns de elever som är taktila. Det finns de som är auditiva.
och det finns de som är perceptiva. Här har du perceptiviteten, du har auditiviteten. Det enda du inte har är den taktila biten. Men två av tre grupper lyckas ju pricka här. Men de som är taktila, de var ju kanske på lektionen och fick där göra de sakerna som behövdes. Det här är föreläsningar. Sen finns det andra lektioner som man kan göra på andra sätt. Det är inte så lätt att ha 200 ungar och spela fotboll. Alltså vissa avsnitt inom skolan går inte att göra på det här sättet. Men väldigt mycket skulle vi kunna förändra. Så gör de. Det tycker vi är en ganska klok förslag. Mm? Bara kolla. Vilken ålder man börjar vid? Så fort du kan läsa och skriva. Och det är väldigt tidigt. I Shanghai så är det ju årskurs 1. Och de filmar redan från årskurs 1. Hur många här inne har barn som är under 6 år? Okej. Okay. Vi är 3 stycken här som håller upp handen. Håll upp handen fortfarande. Upp med handen, Tom. Ja. Hur många barn av oss som är barn under 6 år kan använda en padda? Så. Vi sitter kvar. Barn lär sig otroligt fort med hjälp av paddorna. Och de har anammat den här tekniken. Smartboards finns i England sedan 2007 i varenda skola. Smartboard är en sån här bräda som man skriver på. Det jag skriver här på brädan, det syns på paddan hos eleverna. Du kan till och med sitta hemma och titta på smartboarden. Och den är för evigt sparad i paddan som en lektion. Det man har gjort i England, och det hann vi faktiskt inte få förklaring till, det är att man har tagit bort paddorna under lektionstid. Där kör de skriftliga anteckningar. Men allt som har skrivits på smartboarden finns kvar. Så där kan de titta på när de kommer hem till paddan. Varför man har gjort så vet jag faktiskt inte. Så det kanske finns någon smart lösning med det här. Men jag hade inte rekommenderat Sverige, utan jag hade nog använt både och. För det, finmotoriken måste finnas kvar. Katederundervisningen och finmotoriken måste alltid finnas kvar. Vi kan inte gå ifrån det. Vad vill vi göra i Sverige idag? Nu ska vi se här så jag kommer fram till rätt sida. Titta, här kommer det lite. Om vi ser till att förbättra lärarutbildningen så den handlar om kompetens, kunnande och ledaregenskaper. Istället för som den handlade för nästan 20 år sedan när jag gick lärarutbildningen. För då hade vi nämligen en lektion. Jag hade vickat som lärare 2,5 år innan jag sökte lärarutbildningen. För att veta vilken nivå ska jag jobba med. Ska jag jobba med de här 2-metersgestalterna eller de här mini som springer omkring här och inte fattar någonting. Alltså, någonstans däremellan. Och jag prövar alltihopa. Vad var det jag skulle göra för någonting då? Jo, då ställde jag mig och tittade på kompetens, kunnande och nyttighet. I lärarutbildningen så fanns det en utbildning som hette icke-verbal kommunikation. Den icke-verbala kommunikationen gick ut på att man fick inte prata med varandra, men man skulle få gestalten att göra som man själv ville. Och då skulle man gnugga rumpan, eller gnugga axel, eller gnugga näsa, eller med liksom kroppsrörelse få personer att gå eller göra eller sitta dit man ville. Varpå herr Stefan Jakobsson gick och satt på en stol. Och då sa läraren, ska du inte vara med? Du måste ju, nej, sa jag. 5 poäng, 5 veckor läste vi det här. Aldrig, sa jag. Finns inte en chans i helvetet att du får mig att göra de här sakerna. Ja, men då kommer jag kugga dig, sa han. Ja, då får du göra så. Du går ut och vickar igen. Jag bryr mig inte. Ja, men varför vill du inte göra det då, sa jag. Jo, det är 2 exempel, sa jag. 1. Jag, manlig lärare, går ut och ställer mig och gnuggar rumpan med tjejerna i nian. Ja, sa hon, det kanske inte är så jättebra. Nej, så det är det definitivt inte. Eller jag går fram till de här 2 meters gestalterna och gnuggar näsan på killarna i nian. Då har jag nog bytt form på min näsa, misstänker jag. Det funkar inte, så. Nej, du behöver inte delta om du inte vill. Så. Och det här skulle man kunna tycka att det var ju för skräckligt dåligt att det här fanns på lärarutbildningen. Det fanns inte överallt, men det fanns på vissa ställen. Jag kollade med min gamla utbildning 20 år senare. Den finns kvar. Varför ta bort så bra grejer i utbildningen när de ska finnas kvar där? Vet ni hur mycket ledarskap man läser? Vet ni hur mycket digitalisering man läser? För det är inga viktiga frågor. Det är viktigt att knugga rumpan med folk. Det här gäller inte för alla, men vi kollade 183 lärarutbildningar och vi hittade 1 eller 2 som hade digitalisering eller lärarutbildning. 20 poäng demokrati hade man däremot. Jädrar i havet, det var viktigt. Det var jätteviktigt, men inte att lära ungarna digitalisering eller lära lärarna digitalisering. Genom att man går igenom den här Shanghai-modellen, man förbättrar lärarutbildningen,
Man ser till att både lärare och rektorer tvingas in i de här 240 timmarna på 5 år, en timme i veckan. Att de vidareutbildas, de tvingas in här. Varje vecka ska du vidareutbilda dig. Om det innebär att jag sitter med mentor och tittar på en film. Eller jag går in på den här jättestora, vad heter det, nu tappar jag ordet. Där alla filmer finns. Våran bank, om jag går in där och läser och tittar en timme. Kvitta vilket, en timme i veckan ska du vidareutbilda dig. Om du sen forskar så ska du få extra stöd och bidrag för att forska. Du ska slippa visst antal lektionstimmar för att kunna forska. Utifrån det att du delar med dig av ditt forskningsresultat till alla dina kollegor. Lyft från botten hela tiden. Tänk om det här hade varit ett system som Sverigedemokraterna hittat på själv. Redan där hade jag tyckt det var jättebra. Men det är baserat på 30 års erfarenhet och forskning. Vi behöver inte köra 30 år. De har ju testat vägar. Vissa vägar var ju återvändsgränder. Andra vägar var funktionella. Vi har ju ett färdigt koncept. Köp det. Och det roliga är att man säger det här konceptet till. När jag pratar om Shanghai-modellen med skolkommissionen så sitter de och nickar allihopa. För en vecka sedan så la vi fram det här till alla partier som ett utskottsinitiativ. Därför när jag gick ut med det här förslaget i juni, då säger på kvällen så säger KD och Folkpartiet, vi stöttar det här. Va? Sa ni, sa jag. Stöttar ni vårt förslag? Ja. Vad gör man nu? Jag har ju ingen aning. Jag har ju bara fått nej hela tiden. Vad skulle jag göra här då? Jaha, då fick vi in med ett utskottsinitiativ. Fick man läsa det? Det var ju jättespännande hur man skulle göra ett sånt. Ja, in med det i alla fall. Tjuff. Och då tog vi exakt den texten som man sa på radionyheterna på kvällen. Kopierade in den texten för att veta att det här är deras ord som de själva får gå in och stötta. För en vecka sedan så säger man alla partier, alla de 700 partierna. Ja, det är lovliga. Utskottsinitiativet gällde titta på Shanghai-modellen. Hur den skulle kunna implementeras i det svenska skolsystemet så att vi får ett karriärsystem för de svenska lärarna och rektorerna. Så var det utformat. De sa nej. Nej, vet du vad? Det är en jättebra idé det här, Stefan. Och vi tycker att det är lovvärt, verkligen så. Men skolkommissionen ska ju sättas ner nu. Så att vi väntar ett år med det här och låter dem liksom röja det här först. Vilka var det som bestämde i Sverige? Jag tror det var ju regering och riksdagen som tog till tjänstemännen vad de skulle göra. Så idag så satt tjänstemännen och var ledare och jag var bara en bisittare. Och skulle tala om för dem hur de skulle liksom lägga fram olika förslag. Så kan ju regeringen självklart välja att ignorera det. Men då känns det ju väldigt dumt att fortplanta bra idéer ett år framåt och inte ta tag i dem. Men ja, jag kanske inte får ge dem all min politik det första året. Jag kanske får nöja mig med liksom att det tar några månader. De lönerna som finns här, som sagt, 27 000 i grundlön när man tittar i Sverige på nyexaminerade. Du får inte gå vidare i systemet om du inte har jobbat som lärare i 4 år. Om du då säger, ja men vadå, måste man jobba i 4 år när vi kör igång? Nej. Har du jobbat i 4 år eller längre, då kan du hoppa hur fort du vill i det här systemet. Är det någon som har tränat kampsporten Aikido här inne? Aikido, eller Aikido. Ja, titta, en där nere. Ja. Då finns det någonting som heter Dan. Man kan komma upp i de stora högre nivåerna. Men i Aikido så finns det någonting som är en svart kjol. Och vad betyder en svart kjol? Jo, att man kan bli kastad. Du kan alltså uppsöka vilken dojo du vill. Och du vet, alla vet när du kommer in där, om du har en kjol på dig, en svart kjol. Då kan vem som helst ta tag i det, oavsett kunnighet, och hutta iväg dig utan att du slår ihjäl dig. Kategori 1 och 2 av lärarsystemet, som ger grundlön eller 5 000 extra, har bara ansvar för sig själva. De håller på att lära in fortfarande. 3 och 4, de är kjolnivån. De fattat vad som krävs. Man kan kasta in dem i ganska så svåra klasser och de kommer att klara det. För de har så pass mycket erfarenhet. Här är ungefär 50%, här är 30%. Så det är de sista 20% vi pratar om här. Det krävs ganska mycket för att ta sig upp i det här systemet av erfarna kunniga lärare. De sista 2 nivåerna, 5 och 6, det är 6:an, det är klass 9A-syndromet. Det är de absolut bästa lärarna som vi har. Det är 150-200 lärare i Sverige. Det är inte fler som håller den kompetensnivån. De är så duktiga så de vet vad de själva är dåliga på. De är svartbältare, för att tala med Tom, så förstår han vad jag menar. De är så duktiga så de vet om, nej, det här är jag dålig på, då får jag plugga vidare här och lära mig extra.
Och eftersom den här jättebanken finns med all tillgång och all kunskap så kan vi använda oss av den. När man tittar på det här systemet så finns det ju självklart saker som måste läggas till. Och det är det här toppnivån. Samma sak för rektorerna. Därför att av Sveriges rektorer, av 5000 rektorer, så är 2500 rektorer inte lärare i grunden. Hälften av alla är inte lärare i grunden. Ja, men de är ju ekonomer, de är jätteduktiga, de kan ju det här och alltihopa. Absolut. De är duktiga på det. Men jag kan garantera dig att om det hade varit så att vi hade tvingat alla rektorer att vara lärare i grunden, så hade de otroligt mycket bättre förståelse för vad lärarna gör i sin vardag. På min gamla skola i Stallaholmen, där bytte man rektor. Det var en och samma rektor som var där i säkert 15-20 år, hur länge som helst. Han tillhörde inventarien nästan. Och alla hade ju klagomål att säga på honom. Men i efterhand, när kossan lämnade båset, då var han banne med Gud och lite därtill. För då insåg man vad man hade haft för någonting. För han kunde nämligen namnet på alla lärare. Han kunde namnet på varenda unge på hela skolgården. Han visste varenda lokal var han låg, hur kall och hur varm och allting vad det kostade. Han var avsatt därför han vägrade hålla ekonomin. För han sa att skollagen gäller före kommunallagen. Jag måste följa skollagen, det är därför jag är tillsatt här. Så han traserade över sitt konto varenda år. Därför han såg till att han hade de lärarna som behövdes för att finnas här. Petar, man satte till en ekonom. Av 40 lärare, 40, på ett år slutar 14 stycken. Och det är inte de lärarna som vi har minst behov av. Det var de 14 bästa lärarna. Jag har jobbat med de kollegorna i 12 år. Jag vet vilka som är bra och dåliga. Fel. Se till att tillsätta rektorer utefter att de faktiskt har kunskap. Det är ungefär som att sätta mig som körskolelärare. Det skulle bli väldigt spännande lektioner kan jag säga. Jag kan köra bil, men jag kan nog inte lära ut att köra bil. Jag kan sköta en ekonomi, men det är inte säkert att jag kan stötta lärarna i deras pedagogiska utveckling och utbildning. När man tittar på nästa nivå, ska se vad klockan är, så. Här är en ganska så spännande. Kommunpolitiker här, ni ska sätta er och hurra, för nu har jag fått lära mig lite saker själv faktiskt. Man ska hålla rätt sida också. Kortfattat kan man säga att barn är vad de äter. Stoppar man i dem skruttig bensin så hoppar bilen framåt. Eller den gången som jag tankade med bensin- och dieselbilen, det var ungefär samma effekt. Det som händer när man gör det här, det är att jag var på besök i en skola som heter Rogge i Strängnäs. Varför just Rogge? Jo, därför att min dotter gick på den kommunala skolan och kom hem varenda dag. Och ni har säkert sett de här humorfilmerna där man ser liksom folk som flyger in i kylskåpet och sån här man bara... Så gjorde hon. Hon har snott upp som allt som har kylskåpets princip. Och då kände jag bara så här, nej men gud, alltså det här kan ju inte vara rätt. Vad har de för mat? Det var ju samma mat som hela kommunen hade. Och jag vet ju själv vad jag åt. Jag åt såna här tallrikar och var vrålhungrig halv två. För det var bara massor med volym, det var ingen näring. Det var inte tillagad mat, det var uppvärmd 4 gånger. Och de som är kunniga i det här området vet vad som händer med mat man värmer upp till 4 gånger. Näringsvärdet bara dyker. Vad är det vi vill ha istället då? Jag vill ha tillagningskök istället för mottagningskök. Därför min dotter kom hem när hon bytte skola till en skola som hade tillagningskök. Där det fanns en kock som lagade mat. De hade 5-10 rätter, det har de fortfarande. 5-10 nylagade maträtter. Varje dag. Hur lyckas kocken med det här? Jo, han har tagit bort matsedeln. Helt. Barnen får äta det som finns där inne. Men det finns 5-10 rätter. Så det är jätteenkelt att göra det. Och han sänkte svinnet. Från 19-3%. Och det gjorde han genom att om barn tog mat. Så fick de ta små pluttar av all mat. För de kanske inte visste riktigt vad de gillade. Så gick de runt. Så gick de och satte sig och käka. Det är en liten matsal. Och det vet alla elever om. Ja, men det där var inget gott, det var inget gott, men det var jättegott. Då gick eleverna med sin tallrik och de går före i ledet. Om det så är 27 stycken 2 meters gestalter som står, så fick de här små pallvantarna i 4 gå före. Alla visste att det systemet alltid funkar. Det är för då kunde de ta precis det de ville ha. Inte liksom, ja, kanske och sen bara, det där var äckligt och så kastade de alltihopa. Och vad gjorde han med de här pengarna? Han gjorde jättestor vinst. Han behövde ju inte kasta massor med mat. Han köpte svenskt.
Tänker ni, 5-10 maträtter om dagen, det måste kosta pengar. Det gör det. Det är otroligt mycket dyrare. Per elev, istället för att kosta 5 700, så kostar det 6 300. Och det är min fråga, 500 kronor per elev i Sverige. Är det värt den satsningen för att få eleverna att orka hela dagen? Att slippa överviktiga elever? Att få elever med bra studieresultat så de orkar lyssna hela lektionen? Och få en trevlig matmiljö och få en trevlig kultur med sig. För mig, ja. Det är definitivt värt det. Det finns många tillagningskök i Sverige redan. Men det är många mottagningskök som behöver plockas in. Och många av de här mottagningsköken som behöver plockas in, de behöver göras om till tillagningskök. Och det kostar mellan 250 och 300 000. Ungefär beroende på hur stort det är. De pengarna tillskjuter vi från staten som en stimulanspeng till kommunerna för att faktiskt göra det här. Så att det inte blir det som blir spärren. Det roliga var med den här kocken, det är att han lagade så pass god mat så när min dotter kom hem, istället för att kasta sig in i kylskåpet och äta upp alla kylskåpet, så kom hon hem och sa så här, nej, men jag tar ett äpple sån. Och det var då jag fattade, okej, den här skolan, de gör någonting med sin mat, jag måste åka dit och besöka den. Jag gjorde det, rektorn sa ja, kocken sa ja. Oh, Sverigedemokrater på skolbesök som bjuder in sig själva på en friskola till och med. Liksom. Hur ska det här gå då? Ja, jag kom dit i alla fall. Min kollega, han hade precis ätit mat när han kom in i salen. Robert Stenqvist, han kommer in här. Men gud vad det luktar gott, sa han. Jag måste nog ta lite ändå, sa han. Han hade precis ätit. Så gott luktar när vi kom in här inne. Och det var vanlig skoldag. Det var inget konstigt alls. Det var vanlig skolmat som fanns. Det första kocken säger till mig oss när vi kommer in. Jag visste inte vem det var. Jag hade ingen aning. Hej och välkommen, säger han. Ja, just det. Innan jag glömmer bort det så här. Jag skulle bara hälsa från Linus Bylund också. Va? Hur känner du Linus Bylund? Jo, det visar sig att de har sommarstuga i Mariefred bredvid varandra. Det gjorde ju inte saken sämre när han gav mig ett helt nytt koncept till hur man kan tänka kring maten. Då sa jag, men kan du inte göra så att du sänker antalet måltider från 10 till 5 och så sänker du ner till 3 till 7? Då kanske du skulle få liksom de här pengarna att vara exakt samma som... Ja, sa han. Det kan jag göra. Men jag gör inte det. För jag vill hålla den här kvaliteten. Och så, men hur kan du få kockar till det här då? Hur kan du kocka till varenda skola i hela Sverige? Inget problem, sa han. Kockar behöver två saker. De behöver veta exakt vilken budget de ska hålla. Och de behöver ha frihet. Ta bort matsedeln, så har de frihet. Vad gör de för någonting då? Jo, de åker och handlar upp lokalt. De handlar lokalt och de handlar billiga satser och de jagar precis som restaurangerna. De här billiga grejerna. Lastbil, helsike, det är bara 72 timmar kvar på den här maten. Vi halverar det. Tjuff. Då var han där. Tjuff. Köpte in. På så sätt så sänkte han kostnaderna. Men jag sa, då kommer det ju under de här 5 700. Ja, så är det. Men vad gör du då då? Jag köper svenskt då. Varför då? Ja, så av två anledningar. Ett, därför jag vet var det kommer ifrån. Jag vet vad det är för någonting. Och jag får oftast bättre kvalitet. Två, pengarna stannar i Sverige. Därför om jag köper från den kommunala bonden så vet jag hur den har växt upp. Jag vet hur de är slaktade. Och jag vet vilken kvalitet på maten jag får. Den här bonden, han betalar in kommunalskatt. Så frågan är om det blir dyrare överhuvudtaget. Troligtvis inte. Vi har inte räknat på det så jag vågar inte säga att det blir billigare. Men om du skulle kunna handla lokalt. Nu kommer någon kommunpolitiker säga, men det här går ju inte. Vi sitter ju under EU och vi är ju upphandlade och alltihopa. Vi måste ju följa de offentliga upphandlingsprinciperna. Mm. Därför kommunerna är kassa. Därför de har inte förstått vad det handlar om att prata om upphandlingar med viktigare förfrågningsunderlag. Här inne så får det bara komma upp på scenen personer och sälja sina varor. Som har vit skjorta och en svart telefon som ligger framför sig och just nu sitter och kliar sig på hakan. Så, det var bara en person. Det är en viktad upphandling. Jag kan bestämma från kommunen om det är priset, kvaliteten, leveransmöjligheter, vad det är som finns som bestämmer det här. Alla välkomna självklart komma in med offerter, men de ska följa den viktade upphandlingen. Om vi sänker priset och tar bort det i viktighet och höjer upp näringsvärdet och närheten, så har vi möjlighet att göra det. Sen finns det en krypare och den kommer Kim gilla. Det är nämligen så att upphandlingsnivån ligger på 500 000. Du kan välja att upphandla varenda liten grej var för sig. Så att de ligger under 500 000. Varje upphandling ligger under 500 000. Om man delegerar ut det ansvaret till varje skola
så kommer de garanterat kunna hålla de flesta varorna under en halv miljon. Då behöver vi inte åka dit på EU. Vad jag tycker om EU kan sammanfattas med egentligen en mening. Mannen i ruteskjorta där bak. Hur många gånger har du gått till din granne och lämnat över din tv-kontroll? Aldrig hänt. Men vi gav makten till Bryssel ju. Vi gav ju makten till Bryssel. Så, det är vad jag tycker om EU. Så det sammanfattar liksom en mening. Och problemet med Bryssel, det är att de har satt käppar i hjulet med väldigt många saker för oss. Det här är en av sakerna, den offentliga upphandlingsprincipen. Och det här är någonting som jag egentligen tror att vi skulle behöva tränas på ute i Sverige på att göra rätt. För när vi tar över makten, vilket vi kommer att göra i många kommuner 2018, då gäller det att vi vet hur vi ska göra. Förhoppningsvis har England röstat nej tack till EU 2017 och så kan vi också kliva av. Jag ska rulla vidare. Så var det någon som har somnat redan här. Ja, det var illa. Då får jag skärpa mig. Jaha, hur får man igång en publik då? Hur får man dem att lyssna? Elever lyssnar ungefär 25 sekunder. Vuxna lyssnar 45 sekunder. Efter 45 sekunder så har ni börjat tänka på om ni ska handla, ni ska åka hem. Eller har gubben nu satt undan det där? Eller fan, så jag till honom det? Ja, sådana tankar. Så det gäller ju att försöka göra saker så att ni vaknar till liv lite grann. Så att för er som har varit med mina tidigare föreläsningar. Ni behöver inte göra det här. Men för er som har varit, inte varit där vill jag att ni ska göra det. Så att ni vaknar till lite så jag vet att ni inte sitter och sover i bänkarna. Håll händerna så här. På tre så slår ni ihop händerna. Ett, två. Så är jag tre. Ni gör vad jag gör. Om man tänker här i kategorin skola. Barn gör det du gör, inte det du säger. Som pedagog så är det otroligt viktigt att man agerar och tänker och gör på rätt sätt. Och är det nu så att jag inte kan den här nästa? Alla som känner mig vet att jag är en klippa på det här området. Sluta flina, Kim. Att jag är en klippa på det här. Jag kan allt om digitalisering. Jag är suverän på det. Nej, det är väl kanske en stor lögn. Däremot så är jag en fan av att använda det. För jag förstår att det här är någonting som vi kan faktiskt utveckla skolan otroligt mycket med. Jag är inte dummare att jag kan se var fördelarna finns. Jag kan inte använda dem. Det var en av anledningarna när jag jobbade som chef för Riksombudsmännen att jag anställde en kille som var specialist på det här. Jag visste vad jag ville ha, jag visste hur det skulle se ut, men jag hade ingen aning om jag skulle göra det. Det visste han. Så då använde jag honom istället. Och det kommer lite in på vad vi kommer prata om här. Därför att vi vill ha digitaliseringspersonal. Det är inte lärarna som ska göra det här. Det är inte eleverna som ska göra det här. Hur många har inte suttit på sitt jobb och varit förbannade på den här ädra datorn eller paddan eller vad banden med nu är som inte funkar. Jag är en av dem. Och jag hade noll koll på hur man skulle lösa det. Och massvis med lektionsminuter gick åt för mig att försöka fixa det här. Återanställ en digitaliseringspersonal. Se till att det finns personal på skolan. Vi avsätter pengar för det här. 200 miljoner sätter vi i kassan. För att det ska finnas personer på skolan som kan digitalisering. Det behöver inte vara heltid. Det kan till och med vara halvtid. Många gånger kan det vara så att man är lärare som är superspecialist på det här. Vilket innebär att du kan vara lärare 50% och du kan jobba som digital ansvarig 50%. Så det går att lösa liksom inom väggarna. På en del ställen så måste vi kanske hitta personal. Ja, det är inget svårt att få personal och jobba med de här sakerna. Det är stor arbetslöshet. Precis som det var med kockarna som jag skulle komma tillbaka till. Kockar är inte dugg och svårt i skolan. Varför då? Jo, kockar visar sig har också barn. Och barn går i skolan på dagtid. Och om barn går i skolan på dagtid och mamma och pappa jobbar som kock nattetid så är tiden med barnen speciellt ganska liten. Så att få kockar och jobba inom skolan, inget svårt. Ge dem samma lön, ge dem frihet med att utforma sin egen mat. Så det är samma läge som de har när de jobbar andra tiden. Många kockar skulle gladeligen slippa nattarbetet. Mattias som jag träffade som kände Linus Bylund var en av dem. För det var en av mina oro som fanns här. Han sa, nej, du behöver inte oroa dig. De kommer gladeligen komma springande. Men om de ska hålla sig till en matsedel som är stämplad 7 år framåt. Där det står gamla torra pannbiffar som ska värmas 7 gånger. Då är de inte intresserade. Så ge dem förutsättningar så kommer de göra det. 25 till 40 timmar för oss som är lärare lägger vi på att rätta de nationella proven.
beroende på vilket ämne man har. Är man estet så kanske man slipper det helt och hållet. Men är man praktisk lärare, eller teoretisk lärare, så får man lägga ganska mycket timmar. Vi får oftast ledigt 8 timmar. Alltså stjäl vi massvis med tid från lärarna. Här finns det otroligt mycket tid att tjäna. Självklart så ska det finnas digitalisering i lärarutbildningen. Allt annat vore ju helt vansinne. De eleverna som går i skolan idag, det är de som ska jobba som tekniker där ute eller jobba överhuvudtaget där ute och funktionella. Om de inte kan tekniken, ja, men då har vi missat hela biten. För det är ju inte så att Indien och Kina sitter och petar sig i naveln och väntar in oss. De kör ju. De har Tyson-syndromet. Det kommer ni att höra mig säga många gånger. Tyson-syndromet är att de är hungriga. Mike Tyson, när han var 12 år, vägde han 80 kilo och knockade vem som helst på gatan. Han blev världsmästare. Sen bet han örat av Holyfield och snart varit i fängelset. Det är en annan sak. Men om vi glömmer den biten och tittar bara på den positiva biten, så var han hungrig. Och det är Indien, det är Kina, det är de andra länderna här. Vi måste se till att få våra elever hungriga genom att höja förväntningarna. Eleverna då vet inte ens varför de går i skolan. Det kommer jag återkomma till. En digitaliserad skola, det innebär också att man slipper ha historieböcker där läraren börjar säga med att kapitel 7, 8 och sidan 47 kan ni stryka, för de länderna finns inte längre. Padda, digitalisering, allt finns där. Det är ständigt uppdaterat med det nyaste inom forskningen, det nyaste inom olika områden. Tillgången ökar självklart. Jag menar, vi får ju tillgång till hela nätet. Här finns det väldigt mycket att göra. Framförallt så är det så att vi har väldigt många mismatch. Därför att i Sverige så får man välja nämligen utbildning efter man tycker det är kul. Ja, men jag tycker det är kul att baka lite såna här och plaska lite med batik. Och så här. Det är jättekul. Ja, men vad bra. Att arbetslösheten är 78% på den sidan, det är ingen som bryr sig om. Liksom. Så här vill vi styra. Vi vill uppmuntra människor att söka till yrken tidigt. Där vi vet att det kommer finnas enormt stor arbetsbrist. Genom att exempelvis se till att det finns teknikcollege och teknikbrygger. Folk som har valt fel kan välja rätt igen. Folk som kommer in i de olika tekniska utbildningarna får förhöjt studiebidrag. Det är väldigt lätt. Antingen så höjer vi studiebidraget. Det är en lösning. Vill du söka det till tekniskt så får du 3-4 tusen mer i månaden. Eller också kan vi säga till de som sitter här borta. De här två herrarna nämligen, de är nämligen rektorer på universitetet. De har utbildningar där vi vet att det bara finns 40 stycken som kommer att få jobb. Men de har 100 platser. Från staten så färgar vi pengar och säger, varsågod, ni får pengar för 40 stycken. Vill ni utbilda fler? Fine, helt okej. Okay. Kommer de aldrig göra. Så styr med pengarna, färga pengarna, se till att de går till de ska göras. Bunkerflomodeller, någon som vet vad det är? Anton, berätta. Va? Ja, jag hade turen att i min lärarutbildning så hamnade jag på den klassen som hade bunkerflomodellen. Bunkerflomodellen betyder att man upptäckte att äldre människor, framförallt damer, de var så bensköra så att när de gick så bröt de höftbenet och sen trillade de. Inte tvärtom, som man trodde. Man trodde många gånger att de trillade och sen bröt de höftbenet. Nej, de var så bensköra. Det är efterkrigsbarnen som fanns här. Då tänkte man, vi testar. En klass i 9 år får ha vanlig gymnastik, precis som de ska ha. En annan klass, de fick idrott varje dag. Ja, hur fick man ihop det här då? Jo, man bjöd in näringslivet och föreningslivet. De fick komma och träna de här ungarna. De sprang i skogen och de dansade. De spelade innebandy och hockey. All föreningsliv tog hand om. Scouterna var där och tog runt dem alltihopa. Företag tog dit dem. Så till att aktivera dem på olika saker. Lärarna gjorde ingenting. Allt det här sköttes av näringsliv och företag. Hur många här inne har hört lärare säga vi har inte tid? 3 timmar i veckan ger alla lärare i hela Sverige här och nu. Genom att de inför bunkerflomodellen. 3 timmar varje vecka sköter andra vuxna de här barnen. Du kan backa tillbaka. Du kan observera. Du kan rätta prov. Du kan ta Pelle i örat och säga att han får inte slå Lisa. Du kan göra vad du vill. Du behöver inte fokusera på barnen. Eller du kan observera dem. Hur funkar de i grupper? Hur tänker de här? Hur löser de de här problemen? Du kan få en helt annan insikt. Varför har vi tagit bort det här då? Ja,
Mamma, pappa berättar. Finns inte skolan idag. Prao skär vi ner på för det kostar. Det är ju jättebra att vi tar bort den enda gången som eleverna får någon som helst anledning till varför går jag i skolan. Jo, för du ska jobba där ute. Men vad då? Hälften av alla unga tror ju att verkstadsjobb är det skitigt som finns, att man simmar i olja hela dagarna. Men ingen aning hur det ser ut. Jag menar, jag tror Volvo är nog renare än det är på svenska sjukhusen idag. Nu var elakt, men det är, så är fallet nästan. Jag ser att landstingspolitiker sitter och flinar ner. De måste ju självklart komma in. Låt näringslivet komma in. Idag får det inte kosta mer än 80 kronor för att ungarna ska få åka någonstans. Det är maxbelopp. Det får inte kosta någonting. Barn får inte åka och besöka någonting. Hur ska de veta vad de ska jobba med resten av livet? Om de aldrig får besöka platserna. Eller att mamma och pappa kommer in och berättar. Det här är mitt yrke. Titta här. PowerPoint. Så här ser det ut. Vill ni komma till mitt jobb? Ja! Säger ungarna. Och sen åker man dit och så har man dagsutflykt. Tror ni ungarna lär sig någonting den dagen? När de ska lära sig hoppa in i en buss och åka buss och ta sig dit och gå runt och hålla tyst och lyssna på de vuxen. Gå tillbaka. Det är minnen för livet. Det kommer de komma ihåg. Och de kommer veta varför ska jag göra det här. För alla ungar som åker ut på de här ställena kommer hitta någonting och tycker, det här tyckte jag var spännande. Det här skulle jag vilja jobba med. Företagen har ju nytta av det här. De skaffar sig en buffert tidigt. För barnen kommer ju säga till dem, ja men vad ska jag göra då? Jag vill bli sån här civilingenjör, det ser jättespännande ut. Tänk att få sitta här och rita och pilla och göra så här. Ja, då behöver du läsa det här. Du behöver sikta in på den linjen. Du behöver de här betygen. Du behöver komma och sommarjobba hos oss. Annars är det inte aktuellt att du får jobb här. Okej. Bra, då vet ungarna. Klart och tydligt för varför de ska göra saker och varför de ska sikta in på grejer. Det här har vi tagit bort. Varför då? Jo, det är för läraryrket. De simmar för att hålla sig vid ytan. Det kvittar vilka räddningsringar jag slänger 3 meter framför dem. De ser inte dem. Det är för när man har panik. Alla ni har väl haft någon gång i sitt liv. Jag ser det, Anton. Många gånger har haft i sitt liv. Situationer där man känner bara, jag hinner inte med. Vad ska jag göra? Och alla vet hur fruktansvärt ineffektiv man är i sitt arbete då. Du gör ett dåligt jobb. Du lämnar ifrån dig dåliga saker. Du gör det inte effektivt. Det blir bara sämre. Om du som lärare i 3 timmar i veckan får kliva tillbaka. Om vi tar bort de digitala proven. Eller tar bort de nationella proven genom digitala istället. Ungarna skriver digitalt. Och du rättar digitalt. Ska jag visa hur man rättar digitalt? Så, klart. Det har jag lärt mig. Så svårt var det. Då har alla resultat vi vill ha. Istället för att sitta handskriva. I Strängnäs kommun, som är en föredömlig kommun, vi ligger före i allting, så är det nämligen så här att där skulle vi ha en undersökning om hur vi skulle kunna digitalisera skolan i framtiden. Alla lärare fick ett papper där vi skulle skriva ner vad vi tyckte om den digitala. Behöver jag fortsätta? Herr Jakobsson räckte upp handen. Vi har smartphones och paddor. Skicka ut så skriver vi i. Skicka en enkät så skriver vi och skickar in. Jo, men vi har ju enkäterna med oss, kan inte? Ja, men det är jättebra att någon tjänsteman att sitta och fylla i 630 stycken papper som ska införas och digitaliseras. Så dåligt kan det vara ibland. Så nej, vi är ingen föredöme när det gäller sådana saker. När det gäller de här sakerna så handlar det helt enkelt om att koppla ihop hela verkligheten. Koppla ihop verkligheten där ute med skollivet, med barnutbildningen och gå hela vägen ner. Tänk när polisen kommer till skolan. När de är 7 år. När de är 9 år. Då är polisen stort. Det är häftigt. Brandkåren. De är jättehäftiga att åka och besöka. Och jag lovar er. Om jag har besökt brandkåren. Och fått suttit i deras bil. Och jag har fått åkt med brandkåren. Jag har fått dragit i tutan. Och jag har fått pröva en brandkårsmössa. Och alla sådana saker. När jag är 15 år. Och står i Rosengård. Då tänker jag 2 gånger innan jag kastar en sten på handen nere som faktiskt lät mig köra och tuta brandbilen. Klipper man de banden har man inga känslomässiga bitar kvar här. Anton? Ja visst. En liten fråga. Ni har ju kollat ganska mycket utomlands. Shanghai och sen pratar om Nya Zeeland. När vi kommer in på näringslivet här, har ni kollat någonting på Tyskland och deras lärlingssystem? Och i så fall, vad har ni för tankar om det? Det är Oskars område så jag ska inte pilla för mycket på det eftersom det är imorgon han ska föredra det. Men jag kan nämna vad han ska säga imorgon. Typ, nästan. Vi har valt att titta på de systemen i Sverige som har lyckats. Volvo är det outstanding bästa exemplet. För de har insett att
skolan kommer aldrig ge oss de personerna som vi vill ha. Så de har buffrat. De har anställt Tekniksprånget, Volvosteget, Volvoakademin, de har kallat det 5 stycken olika projekt som de har. Och där hämtar man personer allt ifrån gymnasieåldern till sista åren efter universitet och forskarutbildningen. Man har buffrat med ungefär 200-150 personer överallt. Så när en stor order kommer in, då plockar man bara ut om man vill ha i det här gänget. De andra, de får lön ett år för att gå här, utbilda sig inom Volvo-koncernen. Om det är så att de inte får jobb inom Volvo. Och nu ska jag tänka mig här. Vi tar någon som jag inte har pratat med här. Här har vi en person här. Du försökte ducka med blicken, det är livsfarligt. Jag är lärare, vet jag. Jag söker upp sånt direkt. Du får gå en utbildning hos mig på Volvo. Du kommer till jobbet varenda dag. Du genomför din utbildning. Du får ett konkret bevis av mig att du har gått ett år. Du har dykt upp varenda dag. Du har varit på jobbet. Du har utbildat enligt de här koncernerna och alltihopa som vi har haft. Och vi har sett till att du har fått en utbildning som kanske kan nyttja andra företag. Och då trodde han att han skulle svara nu, men det var helt fel. Nu alla ni andra företagare här inne. Är ni villiga att anställa en kille som har visat under ett års tid att han kan gå upp varenda morgon, dyka upp på jobbet, genomföra en utbildning och faktiskt se till att ha konkreta kunskaper inom det här området? Om ni hade nu en plats ledig, hur många av er företagare här skulle anställa den här personen? Hand upp. Många arbetstillfällen. Vilket gör att man söker till Volvo Academy, Tekniksprånget, Volvosteget, alltihopa det här. Och man blir inte ett dugg ledsen om man inte kommer in på Volvo. Självklart är det liksom det alla siktar på. För man vet att när jag kliver utanför den här dörren så står det företag bara väntar på att suga upp mig. Och det här är otroligt bra för de små företagen som finns runt omkring. Och rätta mig om jag har fel, Kim, men visst har Volvo verksamhet här i Eskilstuna, va? Har de någon sån här Academy och teknikskola och sånt här? Ja, okej. Okay, ja. Och där kommer de andra företagen bara kunna plocka ut av. Så det är otroligt bra. Det är ett system som vi sponsrar med pengar imorgon, kan jag säga. Så för att svara på din fråga där, Anton, så har vi valt att titta på system i Sverige som är funktionella, som är jättebra. Egentligen så ska ju inte de stora företagen behöva göra så här. Det är ju min uppgift att egentligen supporta dem. Och det är därför jag åker och träffar Volvo och Saab, eller inte Saab, Ericsson, ABB, Telia. Vi åker och träffar alla stora svenska företag som har mycket anställda i Sverige. Inte för att dricka konjak, var det, va? Var det konjak vi drack? Öl. Öl och konjak. Ja, nej, inte för att dricka öl och konjak. Utan för helt enkelt höra, vad vill ni ha mig? Jag menar, ska jag ta ansvaret för Sverige om några år? Om det skulle börja se så väl. Då måste jag ju veta, vad är det företagen vill ha? För företagen stannar i Sverige om jag ger dem tre saker. Alla företag jag träffat. Och det tror jag alla politiker här som har varit ute och besökt mycket företag kan hålla med om. Det finns tre saker de vill ha. De vill ha utbildad personal. Det är mitt ansvar. De vill ha logistik som fungerar. Vad är det tredje? Någon som vet? Chansa hejvilt. Man kan inte mer än fel. Jag undrar vad du anser om hemskolning. Har du någon synpunkt på det? Ja, jag håller den frågan. Hemskolning, jag ska skriva upp den. Nej, det här är ingen penna. Hjälp mig att komma ihåg den. Det tredje är helt enkelt, de måste ha energiförsörjning. Och där har vi ju MP som har tyckt det var jättekul att stänga ner allting som finns och öka upp skatterna på kärnkraftsverken och alltihop och sånt där. Där har vi stort problem. Om vi ger oss de här tre sakerna så stannar de i Sverige. För det var som Ericsson sa när jag besökte dem sist. Det var som Volvo sa. Exakt samma sak sa de. Och de sa, om vi inte får det vi vill ha av Sverige så är Volvo oss närmast. Vi vill vara kvar i Sverige. Vi tycker inte om att ha personal i länder där korruptionen är så hög så att halva avgiften får de betala så här. De vill ha kvar sin personal i Sverige. De vill helst stanna i Sverige. Men det krävs de här tre sakerna. För när det väl brinner i knutarna för Volvo, då är Volvo närmast. Och då är Sverige en pyttedetalj i det hela. Men de kommer göra allt de kan för att stanna om vi hjälper dem med de här sakerna. Kim? Ja, en fråga kring energiförsörjning. Har företagen lagt sig i vilken typ av energiförsörjning? Eller är de bara mån om att vi ska kunna få el när vi väl behöver det? Det är inte lika många företrädare från Miljöpartiet som är ute och träffar de här företagen. Är det svar på din fråga?
De är väldigt tydliga med oss vad de vill ha. Så. Men jag har lovat att inte yppa mer än så. Det var svaret på min fråga. Ja, tack. Jaha, så här har vi massa med saker som kan göra att de blir inspirerade. Jag får ta den frågan som du tar sist här, så jag hinner igenom här. Men jag kommer kanske snudda den. Förskolan. Här har vi massa olika satsningar. Vi kallar det för barnslig politik. Och jag kan säga att mina älskade företrädare där uppe i riksdagen, om ni hade vetat hur vi satt en timme och plojade för att komma fram till ordet barnslig politik, så hade inte ni trott vi var kloka. Och det är vi inte heller. Vi är sverigedemokrater i grunden, så jag menar, bara det är en förutsättning för att man måste liksom vara open-minded. Det som hände i hela det här fallet, det var att vi kom fram till att vi kan inte släppa. Vi måste börja ända nere. Tyvärr är vi ett svenskt parti. Annars hade jag gärna använt mig av uttrycket from diaper to time travel. Allt däremellan. Det är vad vi ska försöka jobba med. Nu har jag lovat Wallerstein att aldrig säga det uttrycket. Så nu har jag inte sagt det. Rekommenderad storlek på barngruppen 15. Jag vet för er som är förskollärare som har jobbat i det här. Nej, 15 det är inte det absoluta ultimata. Men om vi har det här rummet med 90 stycken ungar, så är det här rummet med 90 barn totalt omöjligt att bedriva en verksamhet. Sätter vi upp lite väggar här, så helt plötsligt har vi en funktionell barngrupp. Så att det handlar helt enkelt om lokaler och barnstorlekar. Det är inte bara en sak. Men eftersom vi har tagit bort de här rekommendationerna som fanns, så har barngrupperna blivit större och större och större och större hela tiden. Jag vet barngrupper som har 21 stycken barn på 2 vuxna. Och det går inte. Så medan går du iväg med en och ska byta blöja, då har den andra 20 stycken att ta hand om samtidigt. Det går inte. Vi vill också ha kvalitetssäkrande åtgärder. Är det så att min personal här ska åka iväg på utbildning, då ska det inte vara så att ni andra två i arbetslaget blir drabbade av att ha de här barnen själv när vi skickar iväg den. Därför satsar vi 250 miljoner. Så att när man åker iväg på utbildning som personal, så sätter vi in vikarie. Anton? Jag hör ofta här med just med barngrupper att de flesta har bytt och pratar om barngruppernas storlek och istället pratar om personal per, alltså hur många barn är det per personal? Mm. Ja. Alltså, och det är helt okej. Okay. Men jag lovar dig, om du hade haft dina pallevantar här inne och det hade varit 90 ungar här inne, så kan jag sätta hur mycket personal som helst där inne. Det kommer aldrig funka. Så därför rekommenderat per storlek per grupp. Och per grupp, då blir man ju liksom in i de här väggarna. Så att det är lite svårt att säga exakt, men eftersom vi tidigare har släppt den här gränsen, så vill vi försöka återinföra gränsen och på så sätt få ner antalet barn per vuxen. Ja. Ett problem som jag kan se direkt är ju att om man sätter att barngrupperna ska vara 15 stycken, så finns det ju en risk att om man inte då sätter en gräns på hur många personal det ska vara på de här 15, och att det blir en pedagog på 15 barn. Mm. Jag håller med dig. Alltså, vi kände så här, var vi än ställde oss i den här frågan, så kommer man kunna hitta liksom anfallsvinklar. Men vi sa att vi bestämmer åtminstone för att vi ska se till att sätta in en rekommendation. Så lägger vi inte så mycket tyngdpunkt på det. För att nu är grupperna liksom, finns det ingen övergräns alls. Så rekommenderar vi 15, så får vi åtminstone sänka den. Sen får vi ta den diskussionen, och det tror jag är bra om vi kan lyfta på skolträffen nästa gång. Så vi får se till att styra runt den. Alltså, vad finns det för olika lösningar på det här? Oh, vad bra att jag sa det förresten. Nu glömde jag nästan en sak. Jag har ändå till och med skrivit det på framsidan här. Det är nämligen så här att någon har ett A4-block här inne. Och jag vill att den någon skriver upp namn på sig själv, sitt medlemsnummer om man är medlem i det här partiet, och sin mailadress. Någon tar tag i det här. Bra. Den lappen vill jag gå runt till allihopa. Och då ska jag berätta vad är det jag skriver i för någonting. Ja, det är inte att ni ska överta mina huslån. Utan det handlar helt enkelt om att vi har skapat någonting som är en extern Facebookgrupp, en intern Facebookgrupp, samt att vi skickar ut ett veckobrev. Varje vecka så skickar vi från utbildningsutskottet ett veckobrev till alla de som är intresserade av skolan. Vilka beslut som är taget, varför de är tagna, hur de är tagna. Ni får också en motion varje vecka. En färdigskriven motion varje vecka. Utskickat, och den är skriven på kommunal nivå. Så det enda ni behöver göra, det är att ni skriver under ert namn och skickar in den. För den är kollad utifrån vilka regler och lagar som finns. De här motionsförslagen, de tog de som var på skolträffen fram. Tillsammans med oss i riksdagen, vi skriver rent om. Vilka här inne var på skolträffen? Några stycken här, ja, precis.
Det var de som satt och gjorde grovjobbet, Peter också bra. De satt och gjorde grovjobbet i smågrupper. Vi satte dem på att först se till och försöka ta fram vilka problem finns i skolan. Sen fick de ta fram alla lösningar. Och sen försökte de försöka skriva om det till motionsförslag. Och sen när vi sitter och renskriver varje vecka. Och det här skickar vi till alla företrädare i hela Sverige. Så vill ni vara med på det utskicket så ska ni skriva i er på den här lappen. För då kommer ni få all information om vad som sker samtidigt. Och vi har börjat nu med ytterligare en sak. Och det är att vi kommer att skicka ut en insändare en gång i månaden. Och då måste ni rigga med den lokala gruppen som ni tillhör. Så att de skriver under som vill på den här insändaren och skickar in den. Den är också skriven utifrån ett aktuellt ämne som finns här just nu. Så att vi stöttar och supportar våra kommunalpolitiker på det här sättet. Jag vet ju om att 50% av den kommunala budgeten är ju faktiskt skolan. Och allting som finns där omkring. Så det är viktigt att vi har bra politiker här. Och är det någon, vilket det var från ett annat parti, nu vet jag inte om några här idag, men jag brukar ha Moderaterna, Folkpartiet och KD ganska så vanliga på mina föreläsningar. Och ett och annat lokalparti brukar komma och lyssna också. Fördelen med de som sitter här från andra partier är att de kanske får lite mer förståelse när de har sett det här idag. Vilka motioner ni lägger in lokalt. Och förhoppningsvis så kan ni få en bättre samsyn. Och sen har jag fått frågan också, men vadå, ni fuskar, ni lämnar ju samma motioner runt hela Sverige. Ja, vadå, driver inte ni samma politik i hela landet? Det gör vi. Så att det är ett sätt liksom att få en enhetlig syn. Jag har hellre en motion skriven från Riks utskickad. Sen har man ju sådana här roliga deltagare som till exempel min sambo som styr i Strängnäs. För hon tycker ju inte de här är skrivna på ett sådant sätt så att de är riktigt bra. Så hon skriver om dem. Och det misstänker jag att man gör här i Eskilstuna också. För att de kommuner som är riktigt kompetenta, de ser ju kanske det här problemet. Och sen ser de våra lösningar och sådana saker. Sen skriver man om det och anpassar lite efter den kommunen hur den är. Men de kommunerna som är svaga, som inte kan det här, de får en stöttning och hjälp. Så att det blir hjälp oavsett hur man gör. Så att låt det pappret vandra runt. Namn och skriv inte som jag skriver. Skriv hjälpligt. Slopad karensdag. Maten är samma som förut. Slopad karensdag. Det är ju faktiskt så här att... nu var det någon som räckte upp handen här igen. Är det en lång fråga? För jag känner att jag börjar bli ganska tajt om tid. Finns det några lagliga hinder med att införa slopad karensdag? Nej. Och gäller det här bara förskolepersonal eller om man skulle vidga exempelvis till sjukvården? Det är tyvärr inte mitt område, men jag vet att det utskottet har tittat på samma sak som det här. De måste ruta först. Vi har rutat det här, riksdagens utredningstjänst. De har kollat exakt vad är kostnaden för nuvarande sjukskrivningar. Finns det två frågor som dyker upp här. Ett. Men förskolepersonalen, de ska väl kanske inte exkluderas från det här. De får väl gå och jobba som alla andra. Mm. Problemet är bara att om de går och jobbar när de är sjuka. Barn ska vara hemma när de är sjuka. Aja baja Anton. Om du skulle skicka dina barn till förskolan när de är snoriga och jäkliga. Då åker de hem på ögonen böj. Men personal och vi som jobbar i skolan. Det här uttrycket har vi hört. Åh, jag skulle inte ha varit här och jobbat idag. Åh, jag är så förkyld och sjuk men jag måste vara här. Nej, för nu är hela lärarlaget slut resten av veckan. De är sjuka hela gänget. De smittar barn, de smittar lärarlag. Låt dem vara hemma från dag ett. Det är 250 miljoner. Det är en pyttesumma i det stora hela. Jämfört med att få frisk och hel personal. För att det personalen gör det är att oftast att de går och jobbar. För den andra frågan är här. Det är att, ja men vadå? Då stannar de hemma ofta och känner liksom att ja, men nu kan man pilla med naveln med fis på tvären. För det första så finns det inom den här yrkeskategorin ganska stor stolthet. Man vill gå och jobba till sitt jobb och alltihopa. Men om man nu går och jobbar de här dagarna när man är sjuk. Man egentligen borde vara hemma och vila upp sig. Det är då man blir långtidssjukskriven. Det är då man bara jobbar 63%. Det är då man inte orkar hela yrkesvägen. Jag får nog kapa det Anton för jag känner det för kort tid. Du vet mitt telefonnummer så jag får ta det sen. Nattis, inget konstigt. Jag vet alla vad det är. 800 000 personer i Sverige jobbar nattetid. Alla av dem har inte barn. Men självklart måste de kunna jobba med sina saker. Här avsätter vi pengar. Så att man ska kunna ha fungerande nattis i alla kommuner. En del har det redan. För de som inte har det så har vi stimulansbidrag. Så vi liksom pushar på dem. Föräldrakooperativ är så pass liten fråga. Så den skippar jag när det är tomt om tid. Här har vi det här. Bunkerflomodellen igen. Se till att koppla ihop alltihopa. Det frigör tid för läraren. Aktiverar eleverna. Motiverar eleverna. De vet varför de ska göra olika saker.
Ökar helhetstänket och minskar problemet framförallt med mismatchen. Journalister, de har ju 40% tror jag arbetslöshet när de kommer ut. Så. När vi tar över 2018 då blir det ännu större än så, men det är en annan fråga. Men om vi kunde få dem att faktiskt välja andra vägar. Om 40% är ju så att journalistyrket, det ska vi inte underskatta, det är ganska så avancerat att plugga dit. Pluggar man ut och blir utbildad journalist, då är man kompetent. Sen att de inte älskar oss, det är en annan sak. Men som journalist så är man faktiskt ganska välutbildad. Om det nu inte finns ett jobb, se till att de har andra möjligheter att välja ett annat yrke i så fall. Då. Styr in dem inom teknik. Och det här vill vi ha snabba vägar in. Vi satsar 100 miljoner på den. Landsbygdsskolor. Jag sa ju tidigare att jag skulle komma tillbaka till landsbygdsskolor. Det gör jag här. Landsbygdsskolorna är ju så att... förlåt. De har ju så att... Så fort en kommun ser att det börjar gå lite dåligt i ekonomin, då är det väldigt lätt för de kommunala tjänstemännen att gå in och säga att vi lägger ner landsbygdsskola. Så, då tjänar vi några miljoner. För det första gör man inte det, därför att om man lägger ner landsbygdsskola så ser man oftast till att hela landsbygden dör. För försvinner skolan så försvinner butiken och så försvinner macken och så drar kommunalskattebetalande invånare därifrån. Det är första förlusten. Andra förlusten är de stora företagare som oftast bor ute i landsbygden. Man vill inte bo mitt inne i kommersen. När de flyttar, då drar de inte bara själva. De drar med sin personal också, vilket många anställda inom kommunen. Så där tappar vi ännu mer kommunalskatt. Det här räknas man väldigt, väldigt sällan in. För att det här inte ska kunna hända, för att det inte ska vara små barnkullar, för att tjänstemän inte ska kunna kapa det här, så satsar Sverigedemokraterna 300 miljoner på detta. Därför att om en kommun... Axel, du har en liten skola. Du har några lärare som du jobbar med där. Ni gick 300 000 back förra året. Då kan den skolan söka statligt färgade pengar. 300 000 som går förbi kommunens svarta hålficka. Rätt ut i den här skolan under 3 års tid. Då kan de se till att schyssta lärarlaget så att det passar bättre med ekonomin. Eller man kan se till att faktiskt starta någon aktivitet. Man kanske är den första digitala skolan i hela kommunen. Bussar, nu vet jag att det här är en chock för er, men bussar, de kan gå åt båda håll. De kan faktiskt gå ifrån stora orten ut till landsbygden också. Så att här finns det många möjligheter, men det handlar om att rädda dem från tjänstemännen så att de inte lägger ner dem. Jag såg någon rapport nu där de skrev, vad var det? Var det 5 landsbygdsskolor var hotade i veckan just nu? Och vi vet ju vad som sker i den andra änden vid landsgränsen. Och då är det väldigt lätt för tjänstemännen att kapa ner de här i förhoppning om att man ska tjäna snabba pengar. Tom? Jo, angränsande till det här med landsbygdsskolorna. Elevpengen som kommer ner till kommunen kapar ju kommunen och delar upp i bland annat salsastöd där föräldrar med utländsk bakgrund eller lågutbildade föräldrar, då de eleverna blir värda mer. Men ute på landsbygden, att just bo ute på landsbygden gör oftast att dina föräldrar är etniskt svenska och det är många egenföretagare där som gör att de är även högt utbildade. Så att elever ute på landsbygden ger en låg elevpeng och därför så drabbas de skolorna att man får så lite pengar. Jag har ett tydligt exempel ute hos mig, där hade man bara 4 lärare till 6 klasser. Och då ville man ha liksom ett förslag att man även skulle baka in landsbygden som en del av den här salsa-stödet, eller vad man kallar det för. Jag tror att salsa, elevpeng, alltihopa, det är system som vi har hittat på som egentligen inte har riktigt fungerat. Och istället för att faktiskt lägga ner de här och göra något nytt fungerande system så fortsätter man att bygga på det här felet. Min personliga åsikt, och det säger jag nu för att vi har inte förankrat det i partiet än, men jag kommer driva den frågan, det är att plocka bort elevpengen som helhet. Ändra det systemet och göra om det totalt. Därför vi har bara byggt på med fel efter fel efter fel. För alla känner sig någon gång orättvist behandlade. Är det inte landsbygdsskolorna så är det de som bor i höghus eller villor. Eller, alltså, det blir fel. Och det enda man gör hela tiden är att skjuta till den gruppen som skriker högst just då. Nya krav på rektorer. Det här har jag pratat mer om. De ska självklart ha lärarbakgrund. Precis som Finland har. Du måste ha kommit upp i certifieringsnivå 3. Du ska klara dig själv för att få gå vidare som lärare. Annars är det ingen mening. Eller som rektor. Då söker du in på rektorsutbildningen. Exakt samma system som Finland har. Rektorerna ska också självklart ha en karriärstrappa som de kan trampa i. Där du har topprektorer som kan hjälpa de rektorer som är nedanför dig.
med stöd, utbildning, filmning, ja, vad det nu krävs för någonting. Filmningen förresten, kanske jag kommer tillbaka till. Det får aldrig någonsin filmas elever. Lärare filmas. Lärare filmas för sin utveckling. Inte filma elever. Då kommer man bort ifrån det här mycket integritetsfrågorna och sånt här som kommer att dyka upp. Utan läraren som frivilligt ställer upp på detta ska filmas. Aldrig elever. Så har ni koll på det här. Och med den här karriärstegen så är det självklart ökat ansvar. Finland är också ett land som ligger ganska nära. Är det någon som vet var Gripsholmsskolan ligger någonstans? Några som nickar här. Mm. Ligger i Mariefred. De tog Mariefreds barn på Mariefreds skolan. 2 år senare så kom man trea i VI-femman. Vad är det de ungarna gör för någonting då? Ja, de har finsk standard. Sitt ner, lyssna på läraren. Ställ upp den här flaggan, hissas varje morgon. Sjung lite granna. Trava in, hälsa läraren i morgonen. Titta dem i ögonen. Grundläggande enkla regler som vi hade i Sverige. Från början. Innan vi börjar flummerumma och hitta på massor med saker. De har outstanding bäst resultat i Strängnäs kommun. Finsk modell rakt av. Pratar svenska men de kör den finska skolan. Och det här kostar 25 miljoner. Om vi skulle satsa allt på rektorerna så kostar det 25 miljoner. 25 miljoner är till och med löjligt lite i en kommunal budget. Alltså pyttespengar för att faktiskt gå in och förändra det här systemet. Ja, jag har pratat så otroligt mycket om det här med lärarhögskolan, hur de ser ut och vilka intagningspoäng och vad de har för utvärderingar. Jag kan ju berätta att vi ringde och frågade lärarhögskolorna. Det finns 16 universitet, det finns 31 stycken högskolor och det finns 28 stycken lärarhögskolor. OECD sa, lägg ner 18 av 28 lärarhögskolor med för dålig kvalitet. Lite drastiskt tyckte vi, men vi hör vad ni säger. OECD sa också att 1/3 av alla lärare ska sluta som lärare med för dåliga. De är antingen felaktiga regler, de har för lite kunskap eller de är direkt felaktiga personer att vara där inne. Men vi frågade lärarhögskolorna hur många lärare söker, hur många lärare genomför utbildningen och hur många lärare efter 5 år jobbar inom yrket. På fråga nummer 1 så kunde man faktiskt svara. På fråga nummer 2 så börjar man vrida sig som en mask. Nja, jag vet inte riktigt liksom sådär. Så jag har lite svårt för det här att svara på det och de hade lite dålig statistik på det här. På fråga nummer 3, hur många lärare som lobbade ute i läraryrket efter 5 år? De har ingen aning. Frågar du civilingenjörer så kan de baska med räkna upp vilken hund de har hemma och vad de betalar i hyra. De har superkoll på alla sina utbildade elever. De har följt dem hela vägen. Det här vill vi också göra. Hur ska vi någonsin kunna få en likvärdig utbildning? Hur ska jag som rektor kunna veta att en lärare från Borås håller samma kvalitet som en lärare från Stockholm? Eller inte? Visst, jag får ju självklart känna av det här. Men om vi någonsin ska få en bra lärarutbildning så måste vi höja den hela nationalnivån. Sluta gnugga rumpa och gnugga näsa och fokusera på de saker som är viktiga istället. Och framförallt så är det kvalitet, inte kvantitet. Det har inte att göra med hur många lärarutbildningar vi har. Det har att göra med att de som vi har ska vara riktigt, riktigt bra. Det här är också i linje med exakt hur Shanghai gjorde. Man städade upp helt enkelt, man såg till att det var bra. Det kan ju inte vara så att regeringens lösning är 0,1 för att komma in på högskoleprovet för att komma in på lärarutbildningen i Borås. Vi öppnar 5000 platser till. Ja, vilken idé att inte vi i SD har tänkt på det. För då blir det jättebra. Alla som kommer då kommer vara jättekapabla sökande. Eller inte. Så, det var ingen bra lösning enligt mig. Strama upp där istället. Se till att det blir attraktivt. Är det någon som är frisör här inne? Hej. Frisörer krävdes 4,9 eller 5,0 på min tid för att komma in på utbildningen. För att det var så attraktivt. Det är inte så att frisörer har den bästa lönen i hela världen. Det var helt enkelt någonting som varit infört. Så här var det. Vi tar inte in fler än så här. Återigen, en klass med 40 ungar. En superduktig lärare. Och det intressanta är, om jag har en lärare här med 40 ungar. Eller 2 lärare där med 20 var. Den läraren, om jag säger upp, om jag inte har den här varianten av 2 lärare, vilken lön kan jag ge den här läraren då? Här kan jag dubbla lönen. Jag kan ju ta bägge deras löner och sätta på den här läraren. Ganska enkelt.
Ja, antagningskrav, statlig styrning, sådana saker pratat om innan. Återigen, 25 miljoner kronor för utredare här. RUT har berättat för oss vad det skulle kosta att göra. Det är liksom en nysning i rymden. Det är små pengar, men man vill inte. När det gäller den här biten så ja, jag suckar bara för att vi har tittat och vi har kollat på de olika lärarutbildningar om innehåller och alltihop och sånt där. Och jag säger själv, jag är färdigutbildad år 2000. De lärarna som är 20 år äldre än mig, de är otroligt mycket bättre lärare än vad jag var. Otroligt mycket bättre. Mycket mer kompetenta, mycket mer kunniga i sitt område. Jag gick ju den här 1-7 och 4-9 utbildningarna när jag var på den sidan. Vi var breda, splittrade och vi var inte alls lika duktiga. Jag kunde fråga mina kollegor som var 20 år äldre om vad som helst inom NO. Jag kan själv inte peka ut vad träden, men jag kan inte se skillnad mellan alm och asp och en ungefär. Så otroligt mycket sämre utbildning. 20 år senare. Vad tror ni för kvalitet? Därför att de som sitter som lärarutbildare har tyvärr inte förändrats speciellt mycket utan snarare blivit sämre. Det är inte bättre lärare man tagit in i lärarutbildningen. Om man har en blind som leder en blind som leder en blind så blir det oftast resultatet att man springer ganska vilse. Och det är det vi har gjort. Vi har sprungit vilse. Sverigedemokraterna, Shanghai-båten, kör in i en hamn nu där vi kan faktiskt se till att fixa skolan. På flera utbildningar i Sverige idag på lärarutbildningen så krävs det 2 stycken skriftliga examinationer. På hela din utbildning så examinerar du 2 gånger. I övrigt så är det auskultationer, gruppsamtal. Och då kan du sitta i gruppsamtal och räcka upp handen. Ja, jag tyckte det var en väldigt intressant bok. Eller den här, jag läste många sidor här, var spännande. Det är ungefär som att försöka ta körkort genom att sitta i baksätet på den som kör upp. För han körde ju upp och var duktig. Ja, men då fick jag också körkort. Det är grupparbete. Eller auskultationer. Det måste självklart vara skriftliga examinationer. Likvärdiga för alla skolor i hela Sverige. Så att du kan digitalt jämföra dem med varandra. Så. Då är det inte godtyckligt om en lärare kan tycka att ja, men du var trevlig så det godkänner vi. Så. Höj nivån. Höj ribban för lärarutbildningen. Så lovar jag att det kommer vara fler sökande som är bättre lärare. Och framförallt så kommer vi kunna höja lönerna eftersom vi har inte lika många lärare. Ja, digitalisering, det har vi pratat om också. Nähä du, nu gick det åt fel håll här. Så, vi kanske måste sikta också. Och nu vet jag att Eskilstunaborna här som känner mig sedan tidigare blir chockade. Jag kommer alltså att sammanfatta och nästan landa rätt i tid också. Och det här brukar sällan hända, men jag ska sammanfatta det här med att lämna er med en liten aha-upplevelse. Så om det inte har liksom blinkat till innan hos er så ska det förhoppningsvis göra nu. Om vi får lugn och ro i klassrummen så klarar vi skolan. Om alla lärare får lugn och ro i klassrummen, hur bra eller dålig lärare man än är, så kommer de att fixa jobbet bättre om det blir lugn och ro. Så det är grundtemat för att få allting att funka överhuvudtaget. Och det löser vi med hjälp av jourklasser och sådana saker. Jag har ställt den här frågan till alla lärare. Nu ställer jag den till mannen här i röda byxor så alla vet vem jag pekar på. Har du någonsin jobbat med en lärarkollega som du ansåg var väldigt olämplig att jobba med barn egentligen? Ja. Mm. Har ni haft en lärare när ni gick i skolan som ni ansåg var olämplig? Ja. Alltså så låter vi lärare gå igenom hela utbildningen, examineras varje dag, offra barn på kunskapens altare för att de är så dåliga. Alla vi har träffat en sån. 100% av alla lärarkollegor har frågat. 100%. Och jag har frågat många nu med antal föreläsningar som jag haft. Svarar samma sak. Ja, jag har jobbat med någon som är dålig. Inte bara för barnens skull att vi förstör deras utbildning och inte ger dem de möjligheterna som ska ha. Någonstans så förstör man för lärarkollegiet. För den läraren som har haft de här barnen varenda år som ska mata de barnen till mig, han eller hon är inte kompetent. Vilket innebär för mig som en kompetent lärare, nu säger jag inte, jag säger inte att jag är, men vi leker med tanken att det skulle vara det. Jag måste ju hämta dem mycket, mycket längre ner än vad jag skulle behöva göra egentligen. Så det förstör ju för lärarkollegiet också.
Jag tar hellre 40 ungar som alla är bra utbildade än 20 stycken som vill se pannkakan. Nu kommer frågan här. Aha-upplevelsen. Nu vänder vi på hela ansvetten och så tänker vi på det positiva. Vi ska lämna med en positiv känsla här inne. Jag vill att du tänker på en lärare som du har haft. En riktigt bra lärare som du hade. Och sen vill jag att du tänker på vilken egenskap eller egenskaper hade han eller hon. Tänk på själv. Visualisera läraren framför dig och tänk. Troligtvis så är det en av de här två. Eller bägge. Sen kan man självklart vända på orden. Goda egenskaper, entusiasmerande, kunnig i sitt område, brinner för sitt yrke. Jag lovar om jag ställer en person här upp på scenen som är extremt kunnig i sitt område, som brinner för sin sak och som är en tydlig ledare, så kommer eleverna att lära sig. Och då är min fråga som står här på tavlan. Vad är det vi ska satsa på i lärarutbildningen? För mig är det ganska enkelt. Och med det sagt, med klockan är så mycket och jag har en taxi som kommer stå och vänta här strax, så tackar jag så hemskt mycket för mig och jag hoppas ni har fått med er någonting från det här. Ja, nu har jag själv sett den här föreläsningen en gång tidigare i Nyköping, men jag lärde mig faktiskt med något nytt trots det. Så jag är riktigt tack att du tog dig tid att komma från Stockholm, och du bor ju i Strängnäs, så ja. Långt ifrån bor du inte. Så vi tänkte tacka dig för att du tog dig tid att komma till Eskilstuna med en liten present som vår lokala konstnär Tommy Persson har gjort. Så en applåd till honom först. Oj. Här ser den ut. Riktigt, riktigt fin. Tack så hemskt mycket Kim och tack så hemskt mycket Eskilstuna för den fina presenten. Ja. Jag har ju också fyllt år för några dagar sedan så du kan ju blanda ihop det där. Okej, till dig i efterhand och så. Det bästa för mig nu när jag kommer hem efter att ha varit borta, och jag kommer vara borta hela helgen och jag kommer föreläsa 20 gånger den hösten, det är att jag inte är hemma speciellt mycket hos min kära sambo och barn. Men den här kan jag ge till min sambo och muta henne. Och den här lådan, den kan jag ge till mina barn och muta dem. Perfekt, så tack så hemskt mycket. Och sen tänkte jag passa på att tacka er för att ni tog er tid att komma hit. Och sen vill jag uppmuntra alla att ni som inte är medlemmar, bli medlemmar i partiet. Och ni som är medlemmar men inte aktiva, bli det. Kontakta oss antingen på mail, telefon eller via Facebook. För oavsett hur bra Stefan Jakobsson är och liknande och Jimmy Åkesson och kompani, så måste vi ha personer som är ute i kommunerna, som står på gator och torg och möter väljarna och ger en bättre bild av partiet än vad media ibland med skrämselpropaganda och liknande kan göra. Och förmedla ut den här politiken som Stefan Jakobsson och hans 49 andra kamrater uppe i Sveriges riksdag gör. Så ta en fundera ikväll på, vill ni engagera er, tänk till och sen engagera er imorgon. Ni kommer inte att ångra er. Så tack för den här kvällen och jag hoppas att vi kan ses i andra forum. Tack. Tack så mycket.